Hallå, hallå, god kväll, god kväll. Det är tisdag kväll, det är Vision Sverige live. Mitt namn är Carl Gustav Severin och du är jättevälkommen att vara med oss här ikväll. Det är en lång kväll, vi har 3 timmar framöver och vi kommer att vara tillsammans. De första 2 timmarna så har vi en fantastisk gäst här. Han heter Tony Gadd, du ska få höra mer om hans liv, en av våra absolut finaste missionärer som vi har i vår församling. Och dessutom är det en man som Gud har använt så starkt över hela världen. Du kommer att bli jätteuppmuntrad av det här. Härligt att se er igen. Och det är ett nytt år. Det är 2020. Och ett år har ju alltid förväntningar. Och vi har förväntningar på det här året. Att det här ska bli ett fantastiskt år. Du kanske har haft ett år som har varit förfärligt. Och det har inte varit katastrofalt. Och det har kanske varit som en mörk matta som har lagts över ditt liv. Men det underbara med nytt år är att det är ett nytt år. Gud vill göra något nytt. Och Gud vill göra något nytt i ditt liv och genom ditt liv. Så följ med oss och vi ska ha en härlig, härlig stund tillsammans. Men innan vi går vidare i programmet så ska du få lite musik. Så stor är vår Gud kommer alldeles strax här. Så stor är vår Gud. Vilken fantastisk text att börja den här kvällen med. Du ska veta också, du som är oss och lyssnar, jag ser att folk är uppkopplade här från Färöarna över hela Skandinavien redan. Så kan du via Facebook gå in och skriva att du är med och du kan också skriva in dina bönämnen. Vi kommer att be för dig lite senare i programmet. Vi kommer att be för dem som behöver hjälp med helande, olika saker som pågår i våra liv som faktiskt kan störa livet ganska rejält. Så var frimodig. Frimodigt har med sig ett stor lön, står det i Bibeln. Så du kan vara med och sända in dina bönämnen också via sms. Och så i slutet av det här programmet så kommer vi ha förbön för de som behöver hjälp i bön. Jättevälkomna. Innan vi går vidare i programmet så skulle jag bara vilja dela några tankar med dig som har bara legat på mitt hjärta senaste veckan. Det är som ett nytt år att det kommer ofta ett ord från Herren till oss och starkt i början av året. Och jag kände att jag fick ett sånt starkt, starkt ord rakt in faktiskt i mitt eget liv också. Och jag tror det är bra när Guds ord som man ska predika sen och dela inte bara träffar andra utan träffar en själv. Det står så här i Lukas evangeliet. Jesus säger i det 6:e kapitlet. Var barmhärtiga så som han är barmhärtig. Gud är en barmhärtig Gud. Han handlar inte efter våra synder. Han handlar efter nåd. Han ger nåd. Han ger förlåtelse. Han ger kraft. Han ger styrka. Han ger den trötte ny kraft. Han kommer till den människan som kämpar i nöd. Gud är barmhärtig. Och det ser vi genom hela Bibeln. Guds barmhärtighet. Guds nåd som varar från evighet till evighet. Hans barmhärtighet. Hans godhet. Den är ny varje dag. Hans nåd är ny varje dag. Men sen säger Jesus direkt efter det här. Och så säger han 4 påståenden. Så jag tycker det är så helt fantastiskt. Han säger, döm inte så blir ni inte dömda. Och så säger han, fördöm inte så att inte ni blir fördömda. Och förlåt så att ni blir förlåtna. Och så säger han, och ge och er ska få ett gott mått packat, skakat. Ska ni få i er famn. Men det mått som ni mäter, det ska också mätas uppåt er. Visst är det fantastiskt att Jesus säger till oss här. Vi har ofta använt den här bibelställen när vi ska ta upp kollekter och vi ska ge så ska vi få. Och det är ju sant. Men vad Jesus egentligen säger här, han börjar inte med pengar. Han börjar med att säga att sluta och döm andra människor. Sluta och döm andra kristna sammanhang. Döm inte människor som där du inte själv var med, där du inte såg vad som hände. Där du inte upplevde att ja, men jag var där. I en rättegång till exempel så är det så att man kan inte dömas skyldig. För att det är utan på några tvivel att han är skyldig och han gjorde det han gjorde. Ibland så dömer vi andra människor. Vi dömer bröder och systrar och det som händer i samhället. Vi dömer ut folk därför att vi tycker inte om det. Men vi var ju inte ens där när det hände den här händelsen. Så Jesus varnar oss från att döma. Så tänk om vi kunde få ett år där vi inte dömde varandra. När vi liksom bestämde oss, nej men vi ska inte döma ut den personen, vi ska inte döma ut det där sammanhanget, utan istället välsigna det. Om du inte förstår det, lyft på hatten och gå vidare. Och ofta är det ju inte vårt bekymmer och vårt ansvar heller, utan det brukar Gud ta hand om. Och för andra så säger han så här, fördöm inte.
Var inte en person som fördömer. Det är lätt att fördöma saker som händer som vi inte riktigt kan kontrollera, så fördömer vi, dömer ut det. Och Bibeln säger att om vi börjar att fördöma andra och andra saker, så blir vi själva fördömda. Och så säger han det tredje, förlåt för att ni ska bli förlåtna. Tänk vad fantastiskt att kunna sträcka ut sin hand och säga, ja, men jag förlåter dig. Jag ger nåd till dig. Det du gjorde, det har jag glömt nu, och du kan väl gå vidare. Jag har mött människor ibland där människor har gått i många år och plågats av besvikelse och bitterhet över saker som hände. Och som kan jaga en människa hela livet. Men ikväll kan Herren göra dig fri. Och du kan säga, nej, men jag ska förlåta. Kanske inte känner dig emotionellt, men du gör det ändå. Och Gud, han är förlåtelsen Gud. Och visst är det fantastiskt att Gud inte dömer oss längre. Det är så att för de som är i Kristus så är vi fria från fördömelse. Alltså ska inte jag fördöma någon som inte Gud fördömer. Vi har ju kända exempel med kvinnan som hade begått äktenskapsbrott. Och alla stod med sina stenar och skulle kasta stenen på den här stackars kvinnan. Därför att det var enligt Mose lag skulle hon stenas. Och Jesus säger, ja, men den som är utan synd, han kastar första stenen. Med andra ord, döm inte henne. Och så hörde man bara stenarna följa den ena efter den andra i sanden. För skrev han lite i sanden. Jag vet inte vad han skrev. Kanske skrev han fariséernas synder. Jag vet inte vad han gjorde. Men han skrev i sanden. Och ingen kastade någon sten. Och då säger Jesus så här, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte därefter. Han noklarerade inte synden, men han fördömde henne inte. Han dömde inte ut henne. Han gav henne hopp och han gav henne framtid. Visst är det fantastiskt med Gud? Att Gud är en Gud som skapar hopp och framtid i våra liv. Så vi dömer inte, vi fördömer inte, utan vi ger förlåtelse. Och då säger skriften, ge och det ska bli givet. Visst är det fantastiskt när du sträcker ut din hand och du blir en givare. Låt det här året bli ett år där du ger kärlek, där du ger förlåtelse, där du ger kärlek och barmhärtighet. Och där du framförallt låter ditt liv vara ett liv som faktiskt kan se över andras misstag. Se över andras misslyckande. Kanske din familj, ditt äktenskap. Man kan alltid se fel. Man kan alltid se det som har gått snett. Men Gud vill att det ska gå väl för dig. Så vi önskar dig nu ett riktigt och härligt gott år. Vi ska alldeles få strax en gäst här. Skriv in dina bönämnen, skicka det till oss. Berätta att du är med oss via Facebook. Skicka via sms vad du behöver hjälp med. Men först ska vi få en sång och sen ska vi välkomna alldeles strax Tony Gadd in i studion här. Välkomna tillbaka. Nu är vi tillbaka i studion igen och vi har en gäst med oss idag. En fantastisk god vän till mig. Tony Gadd. Välkommen Tony. Tack så mycket. Det är en ära att ha det här. Tack för det. Det är så kul att du kunde komma hit. Tony, för att ni kanske undrar, vem är Tony Gadd? Och du kanske aldrig hört talas om honom. Men det är en riktig pionjär som har varit med och brutit mark för Guds rike i flera länder. Men Tony, du är ju inte från världen, du är ju från Göteborg, eller hur? Ja, stämmer det. Ja. Född och uppvuxen i Göteborg. Ja. Göteborg, ja. Mm. Din familj, var det en kristen familj? Eller? Nej, jag kommer inte från en kristen familj. Nej. Det gör jag inte. Men på ett sätt jag födde i Haga i Göteborg. Vi var väldigt många i familjen. Så på sommaren skickade de ut oss som sommarbarn ut på landet. Okay. Redan som två och ett halvt år och ett antal år framåt så kom jag till en kristen familj ute på landet utanför Alingsås. Och där fick jag höra evangeliet. Gick till med på tältmöte. Hur gammal var du då? Först var två och ett halvt år. Två och ett halvt första år. Gången jag skickade ut mig dit ut. Och sen var jag där kanske 10-12 år, några veckor varje sommar. Och där fick jag evangeliet genom att det var en kristen familj. Men sen när jag var 17 år gammal så flyttade jag ett år till Alingsås. Okay. Och det året förvandlade mitt liv helt och hållet. Det hände, du vet man är ung, då, vissa år så händer allting. Ja. Och det hände verkligen det året. När du var 17 år? När jag var 17 år, ja. Det är många som säger att 17 år är en viktig del i en människas liv. När man liksom går rakt ut i livet. Så. Ja, för mig var det verkligen så. Vad hände då? Berätta. Jag flyttade dit faktiskt, bara 16 år när jag flyttade dit. Och började jobba som dekoratörselev på det fashionabla
varuhuset Epa. Ja, Epa, ja. Det kommer ihåg. Och det var, hade samband med att jag hade varit då i den bygden tidigare. Så jag bodde där ett år. Ja. Och i januari 1970, det är faktiskt precis i dagarna, exakt 50 år sedan, så blev jag frälst, tog emot Jesus. Du har varit frälst i nästan 50 år nu. Jag har varit exakt i 50 år. 50 år. Januari 1970. Nej, men grattis, då får vi säga grattis emot dig. Ja, tack så mycket. 50 år, i den här månaden då? Denna månaden, ja. Det är fantastiskt. En nytt livkampanj med evangelisten Bertil Paulsson. Berätta, Bertil Paulsson var en evangelist i inom missionsförbundet, ja, som reste. Det var, han var väl lite grann Sveriges Billy Graham, kan man säga. Ja. Utav dem. Och där tog jag emot Jesus och blev radikalt frälst. I Alingsås då? Eller var det? I Alingsås, ja. Jag bodde där det året. Och jag blev verkligen radikalt frälst. Jag vet att i första maj så gick ju sossarna på sitt första majtåg. Ja. Då var vi några stycken. Vi var lite så kallade konstnärer. Men ja, vi var frälsta och vi ville vinna staden för Herren. Ja. Så vi gick med i tåget. Ja. Först gick sossarna, sen kom kommunisterna och sen kom de allra starkaste KFMLR. Ja. De näst tuffaste och sen kom vi. Okay. Med skyltar, Bibeln, läs Bibeln, Jesus, ja, okay, lever och så vidare. Så det betyder väldigt mycket. 1970, det är långt liv, 50 år har du fått tjäna Gud nu då? Ja, precis. Det började där. Men jag vet att din pappa dog när du var 14 år. Ja, 13 för att vara exakt. Ja, 13, ja. Jag lämnade familjen några år tidigare också. Ja, så du hade en tuff liksom start i livet? Ja, vi hade väl inte så lätt. Jag har två bröder som också har dött genom alkohol på olika sätt och vis. Det har varit mörka tider också. Det har det varit, fast ändå upplever man att barndom har varit bra. Ja. Men sen vad jag förstår så kom du med i Jesusrörelsen. Ja, det är strax efter det här då? Ja, det var strax efter det. I maj samma år, i 1970, för det första så träffade jag min fru, ja, min fru Inger. Så vi var också varit i maj, nu blir det 50 år sedan vi träffades. Blev ihop. Ja, okay. Vi träffades. Och då var det också en missionskonferens i missionskyrkan i Alingsås. Ja. Och det var den kända evangelist eller missionären Stanley Jones. Wow. Som du säkert har, ja, som åkte till Indien. Ja, visst, han var ju väldigt känd. Kände Mahatma Gandhi och så vidare. Absolut. Han talade på den här konferensen. Nej. Och jag var alltså helt nyfrälst, kanske 5 månader. Och han utmanade unga människor som ville, om det var alltså, ge sitt liv eller satsa på mission. Och jag var helt nyfrälst, satt på läktaren. Och jag kände att i Alingsås då? I Alingsås, ja. Och det var som en styng i mitt hjärta. Säger du det? Det är bara, alltså jag visste inte vad den helige ande var på den tiden, men det var den helige ande som bara berörde mig så starkt. Och jag var väldigt blyg. Men jag gick fram, ner från läktaren, fram mittgången. Och jag tror vi var kanske 3-4 stycken ungdomar som kom fram. Och fick förbön, handpåläggning och förbön av Stanley Jones. Ja. Den här gudsman, det var ju fantastiskt. Ja, det, så då lag kanske Gud ett frö av mission i absolut, ditt liv. Absolut. Jag visste inte vad jag skulle ta vägen med det, men det var definitivt, för det var så starkt tilltal. Det gick rakt in i hjärtat när han bjöd in där för att satsa på mission. Då. Och då var du 17 år, 18 år. Då var jag fortfarande 17 år, ja. Men du, Tony, berätta för oss, vad var Jesusrörelsen för någonting? Kan du förklara det för oss? Alltså, det var många som inte bara hört namnet, men vad var det för någonting? Ja, Jesusrörelsen i det stora startade ju i USA. Väldigt mycket för detta, narkomaner och så vidare. Och hippies ja, som kom till tro. Det var ju det som var starten av Jesusrörelsen. Sen kom det här över till Sverige. Kanske lite andra typer av människor, men det var en ungdomsväckelse som var väldigt, väldigt stark. Stark, ja. I vårt fall då, det vi gick med, det kom det 2 amerikanare, följde med full gospel businessmen till Sverige. Och de skulle liksom vara representanter för Jesusfolket. Men de fick inte så mycket utrymme, så de gick ut och gitarren gick ut på stan istället och började sjunga och vittna. Ja. Och där träffade jag dem faktiskt på stan. Det var så du träffade dem? Det var så jag träffade dem, ja. Och började vara tillsammans med dem. Åkte de hem, kom tillbaka året efter och då började vår verksamhet, så att säga, vår del av Jesusfolket. Wow. Och framförallt var det ungdomar från alla möjliga sammanhang som älskade Jesus och bara ville att evangeliet skulle nå ut överallt. Jag kommer ihåg, jag var på tältmöte en gång i Göteborg, på Heden. Mm. Och då stod det en långhårig man med en gitarr som heter Lonnie Frisbee och sjöng lovsång till Gud. Ja. Och jag minns min pastor och han bara satt och grät och grät och grät. Det var så starkt att de kom direkt utifrån en helt annan kultur liksom, och tog emot Jesus och blev förvandlade.
såg likadana ut, men totalt förvandlade på insidan. Ja, jag menar det. Det var fantastiskt. Var det. Det hade ju i Stilla havet i Los Angeles hade de ju dop med så mycket som 2000 ungdomar som döptes. Ja, det var en stark. Och det kom till Sverige det här då? Ja. Och du greps av det här då? Ja, precis. Det var det. Och det jag fick ta emot mitt andedop också. Lära känna Herren på ett nytt sätt. Mm. Och sen så var jag faktiskt engagerad i 10 år, heltid. I det här. 10 år? 10 år, ja. Vad gjorde ni under de där 10 åren? Berätta. Vi började med att vi fick hyra en småskola på Hisingen i Göteborg. Ja. Som vi kallar för Jesushuset. Okay. Och där samlade vi till möten. I gymnastiksalen så satt vi på golvet. Det fanns inga stolar, utan det var lite, och håret stod så här och det var gitarr. Men det var, vi älskade Jesus och bara ville sprida evangeliet. Vi gav ut en gatutidning i 20 000 ex, faktiskt, som vi tryckte. Och delade ut, var ute på gatorna. Och sen så formades det ett... Jag tror vi har faktiskt alldeles strax en bild här. Och där har vi Jesushuset. Var det där det började? Det var där det började, ja. Jag som hängde på en arm och målade den skylten ovanför dörren där. Var det så? Ja. Bilen såg ju fin ut också. Ja, väldigt fin. En gammal Hanomag som vi ibland tog oss fram med, ibland inte. Okej. Okay. Så där började Jesus liksom mötena i Göteborg? Ja, där började jag. Precis. Och det här, vad pratar vi för år då? 70? Vi pratar om 71. 71. 71, 72. Och sen åkte ni över Sverige och predikade och berättade om Jesus. Ja, det gjorde vi. Och det blev att vi flyttade ner till Småland sen. Här har vi också en liten bild som kommer strax här. Där är det här gatutidningen då, Sanningen. Heta linjen heter den första och sen heter den Sanningen. Mycket gjort för hand där. Ja, mycket skapande. Och... Men det var alltså 20 000 ex så tryckte vi upp dem där. Fantastiskt. Det var också ett trosstil. Och här har vi lite andra bilder. Nu har vi kommit ner till Småland och där var vi de flesta åren då och startade ett undervisningscenter. Och där är det som huvudgruppen då. Står någonstans där. Var det liksom man bodde i ett kollektiv nästan kan man säga. Mer eller mindre. Vi gifte oss, var de första som gifte oss, och vi hade ju vårt eget och efterhand som folk gifte sig så skaffade vi egna hem. Så det var väl... Men det har varit väldigt fina människor som har kommit ur. Vi har ju att även hemma hos vår församling i Livsord, det är många som har kommit från just de där Jutatorpet. Som precis. För det var ju ett andligt skeende då som var väldigt starkt över hela landet, över hela Skandinavien. Ja. Vi reste även till vi var i USA också på konferenser. Vi hörde Lester Samuel innan Lester Samuel var känd på till exempel Livsord och så vidare. Ja, vi tror jag är en bild till eller i tältmöten. Ja, där står det är Bo Sander och Inga-Lill Lundgren Sander och så jag på mitten där som... Hon som skapade den underbara lovsången i Sverige. Precis, vi hade ett stort tält, vi hyrde av Nytt Liv där så att det var 2000 manna tält som vi hade ute i skogarna i Småland. Fantastiskt. Jag tänkte på faktiskt när vi hade tältmöte i somras nu i Sävsjö, att ni var ju faktiskt vi var 50 år tidigare nästan. Precis, vi var nere i Småland också. Ja. Jättehärligt att se det där. Ja, verkligen. Sen så var det så att vi reste ju också väldigt mycket i alla möjliga församlingar och sammanhang över hela Sverige och inte minst i Norge. Ja. Men då la Gud en grund i ditt liv. Ja. Men sen så blev det så att du lämnade Göteborg. Ja. Och vad hände då? Och lämnade Småland. Och lämnade Småland. Och lämnade den här rörelsen. Den på något sätt den gick upp i, liksom, upp i annat och så vidare. Ja. Det var en väckelserörelse, förnyelserörelse som... Det var det. Så kan man säga tillsammans med den karismatiska rörelsen. Det var i samma skeende. Ja, jag minns den var väldigt fräsch och härlig. Så många människor som kom till tro och så många människor som fick uppleva andens fullhet och så vidare. Så det var verkligen en rörelse. Jag tror inte att vi har sett en sån allmän rörelse i Sverige sedan dess. Nej. Vi tror den kommer. Ja. Vi tror den är på gång till och med. Absolut. Men det var speciella år. Ja. Men du är designer egentligen? Eller? Ja, ska vi dra allt vad jag har jobbat med? Men du, jag har jobbat en del med det. Ja. Jobbar på Volvo? Jag har jobbat med utställningar. Utställningar. Producerat utställningar. Och sen har jag jobbat lite med undervisningsfilm. Och, ja, jag vet hur du olika filmer för alltså, skolor och sådär. Ja, allt möjligt. Och även producerat en hel del. Ja. Men då, sen börjar ett nytt äventyr. Vi ska komma in där på det efter säsongen här. Vi ska ha en sång alldeles strax. Men då börjar ett nytt äventyr för dig och Inger. Ja. Ni flyttade till Uppsala på Livets Ords Byggbecenter. Vi hade några mellanår då vi jobbade med annat och så vidare. Men sen fick vi en väldigt, väldigt stark påtaglig kallelse att komma till Uppsala. Wow.
Och det blev starten på någonting? Det blev starten. Det var nämligen så att jag ville gå bibelskola, men inte i Uppsala. Jag tänkte i USA och sånt där. Ja. Men så kom vi upp på konferensen 1987. 87, det var då vi invigde Livets Ord. Precis, och jag hade ingen tanke på att gå bibelskolan. Men vad jag inte visste var att min fru hade bett ett helt år. Asså. Om det här. Men hon sa så här att om jag talar med honom så kanske inte han bryr sig om det. Nej. Gud, du måste tala till honom. Så på ett möte, det var med Ray McCauley från Syd. Ja, kom ihåg det mötet. Han talade, så kom Guds ande över mig så starkt. Så nästa möte så gick jag ut där jag kunde vara för mig själv. Och jag bara grät, och jag bara grät. Och så kom, aldrig känt eller hört Guds röst så tydlig inom mig tidigare. Gud sa bara, varför säger du nej? För många hade frågat, ska inte ni gå bibelskolan? Ja. Då kände jag bara, det är dags för oss att gå bibelskolan. Och då kom bara 2-3 veckor efter så lämnade vi allt och flyttade upp med hela familjen. Då. Hur många barn hade ni då? Vi hade 3, lika många som nu. Wow. Det här ska bli spännande att höra, för sen har ju det börjat ett även som har gått över hela världen. Sen börjar det. Vi ska gå. Men det här är spännande. Tony Gallo är hos oss. Jag hoppas att du har det bra där hemma. Glöm inte att sända in dina bönämnen också. Vi vill gärna vara en beslut av det här programmet för dig. Var du än är så ska du veta, Gud är med dig, Gud älskar dig. Nu ska vi få bara hos Jesus. Varsågod. Vi är med oss kväll och bara slå ett kort slag för att bli din hjälp. Vi vill inte stå ensamma och vi kan inte stå ensamma. Vi har gått in här i Sverige som kanal för att vi tror att Sverige behöver bli frälst. Och då måste det vara på bred front. Många människor behöver höra om Jesus. Många måste bli frälsta. De behöver Jesus. Varenda kotte behöver Jesus. De måste få höra. Hur kan någon tro om de inte får höra? Skriver Paulus. Ungefär så säger han. Och vi når ut på Facebook till mellan 10 och uppemot snarare 30 000 till 50 000 varje vecka. Så många människor nås ut och det är någonting som bara växer. Satellit så når vi till nästan 2 miljoner människor som kan se kanalen. Och man kan se också på många andra sätt. Och det vill vi göra, vi vill undervisa om Jesus, vi vill predika om Jesus, de ska få höra, de ska få uppmuntras i tron, utrustas i tron så att vi kan få se Sverige frälst. Många vet jag sitter och tittar, kanske just nu, och liksom tjuvtittar lite grann och undrar, vad är det här med kristen tro? Och därför så vill vi ha den här kanalen, för vi vill berätta om Jesus. Sen är det så här att den här kanalen, som de flesta andra kanalerna, får inga statliga medel. Det är alltså inte public service, SVT. Och vi har inte heller någon reklam. Vi skulle kanske gärna vilja ha det, men det är inte möjligt för en kristen kanal. Framförallt inte den utsträckningen. Och då, det enda som finns kvar då egentligen, det är ju att människor, sådana som du och jag, tillsammans bär. Och därför vill jag fråga dig, om du tycker att det här är viktigt, om du tycker att det här är en viktig kanal och vill se mer, då vill jag be dig om att faktiskt bli en partner. Du kan ge 250 kronor per månad eller 100 kronor per månad, kanske 50. Kanske är du en som kan ge 1000 kronor per månad. Och vi ber just nu. Och jag vill också uppmuntra er alla som tittar just nu att stå med oss i bön. Vi behöver be tillsammans om att vi ska få fler partners. Annars kommer inte vi överleva. Det är vanlig hushållsekonomi egentligen, såklart. Men vi har ett specifikt bönämne just nu. Och var med oss och be. Vi ber om att Gud ska resa upp 1000 personer som var och en ger 500 personer ber vi om. Som var och en ska ge 1000 kronor per månad. Då skulle vi få in alltså 500 000 per månad. Och det är vad vi behöver. Det är vad den här kanalen kostar. En tycker att det är ganska mycket pengar, 500 000. Andra som finns i tv-branschen tycker att det är ganska lite pengar. Men vi försöker jobba väldigt kostnadseffektivt och inte slösa. Men det kostar ändå. Det är hyra av lokaler. Det är löner. Det är utrustning. Det är också satellitkostnader som kostar. Det kostar att sända också. Och det är löpande kostnader. Så vi kostar alltså 6 miljoner per år. 500 000 gånger 6, 12 månader. Det blir 6 miljoner. Så det ber vi om. Och jag vill också bara ropa ett tack till alla som ni som har gett. Och bara här i dagarna så kom det in 100 kronor från en person som gav. Fler som gav 300 kronor här nyligen. Det kom in en gåva här i, vad är det för dag idag? Det är 14 idag.
Så kommer det in en gåva på 500 kronor. Några har gett 3000 kronor här. Och vi bara säger stort tack till er som är med och ger. Var en givare, stöd Vision Sverige. Tack så mycket och Gud välsigne dig. Vilken underbar sång det är. His goodness is running after me. Hans godhet förföljer mig, följer efter mig. Det är underbart med Guds godhet att den tar aldrig slut. Guds nåd och barmhärtighet, den varar för evigt. Och du som är med här idag, du kanske är i en kamp, du har det svårt just nu. Du ska veta att Jesus är med dig och han kan förvandla ditt liv. Du kanske inte har tagit emot Jesus. Du kommer få tillfälle lite senare här i programmet att ta emot Jesus Kristus personlig i ditt liv och att han kan bli din herre och frälsare. Vi har en fantastisk gäst här ikväll som du hörde tidigare, Tony Gadd. Tony, du är från Göteborg hörde vi, men du hamnade i Uppsala och sen började ett äventyr som är, jag tänker på ditt liv liksom, jag har ju följt dig och känt dig i många år och ser liksom en pojk från Hisingen, eller vad Hisingen var, men Majorna var det.
Haga. Hamnar till slut bort i Ryssland, i Sibirien, i Pakistan, i Indien, alla möjliga platser. Så vi ska ta lite om nu. Du kom till Livets Ord, sa du, gick i bibelskolan 87, för då gick du ut och du berättade, du grät och Gud rörde vid ditt hjärta. Och sen hände någonting. Vad hände? Ja, sen började ju egentligen det här med ryska inlandsmissionen då, utifrån församlingen. Ja. Och det var ju en väldigt, väldigt speciell tid. Ja. Jag var ju minst sagt inblandad i det. Kunde du tänka att du skulle hamna i Ryssland? Nej, nej, jag hade inte de tankarna. Jag kan väl säga så här att av alla länder vi har kommit så har jag egentligen aldrig tänkt att det ska bli så eller så, utan det är bara som Gud har lett det, bit för bit. Det började egentligen med att när vi bestämde oss för att vi skulle ändå stanna i Uppsala och se vad som händer efter bibelskolan, så reste vi in med till Estland första gången med en missionär. Det var vi första gången. Där fick jag känna på så att säga öst. Ja. Känslan med lite mörker och lukten och allting sånt där. Det var den första resan in. Ja. Och där kan man säga att det började. Redan det var något som tog tag i mig. I livet, ja. Definitivt. Du åkte till Estland första resan. Mm. Och då var det som en krok eller någonting, eller? Ja, det var det. Det bara kändes så naturligt. Och jag tänkte att det här vill jag fortsätta med på något sätt. Mm. Utan att planera, men det bara lösa det, att det här vill jag fortsätta med. Men du, Tony, det var ju något, det här med tåget som vi ska prata lite om nu, det var ju ett tåg som helt plötsligt dök upp liksom. Ja. Och du blev faktiskt den som organiserade det här och tog ansvar för detta. Mm. Och som var motorn i detta. Jag måste ju säga att du var ju fantastisk hur du lyckades få sy ihop allt detta. Berätta, hur kom du in i det här? Jag har faktiskt glömt bort det. Egentligen så började det så här med att pastor Fekman hade han såg det som en vision. Han såg ett tåg som gick genom hela Ryssland. Ja. Och så såg han unga människor som slängde ut böcker och så vidare. Biblar därifrån. Som en plog, sa han, gick genom Ryssland. Och när jag satt på det mötet så bara kände jag att det går ju faktiskt ett fysiskt tåg genom Transsibiriska järnvägen. Ja. Och Gud bara la den tanken i mitt hjärta, jag ska åka och göra en böneresa. Jag ska även spela in en film, tänkte jag, samtidigt då. För jag höll på med skolfilm på den tiden. För då skulle jag kunna få ekonomi i det. Ja. Vi tänkte vi skulle satsa på ett team, men det blev bara två på det. Du och fotografen Öyvind Rygg. Och då åkte vi den här sträckan. Du alltså tog en böneresa, åkte från Sverige genom hela Ryssland. Vi startade i Moskva, och där gick vi två varv runt Röda torget och bar för Moskva, bar för Ryssland. Sen satte vi oss på tåget och sen åkte vi genom Ryssland. Vi åkte inte ut ända till Khabarovsk i Vladivostok, men vi åkte till en stad som heter Ulan-Ude. Okay. Och där svängde vi ner genom Mongoliet till Peking. Och när vi kom till Peking så gick vi två varv runt Himmelska fridens torg. Faktiskt på årsdagen efter massakern, som var 89. Mm. Och däremellan var det 50 stationer. Jag tror vi missade kanske tre stationer där. Vi har en bild på ett tåg. Kan det vara ett sånt där tåg? Ja, det är precis. Där har vi Moskva, Vladivostok. Det var det tåg du satte dig på? Det var det tåget vi satte oss på. Gamla järnvägsvagnar. Ja, det var det. Och där gjorde du en böneresa? Precis, och då stannade vi. Vi hade inga möten. Vi bad inte för sjuka, vi bad inte för frälsning. Vi delade inte ut, vi bara bad helt enkelt. På varje plats bad ni? På varje plats, ja. Jag tror vi missade tre stationer av 50. Dag som natt kom titta vad Omsk heter, den här staden. Fader, vi ber dig för Omsk. Vi bara ber för de troliga. Vi ber evangeliet ska komma hit. På det sättet. Väldigt, väldigt enkelt. Väldigt enkelt. Wow. Men när du bad dig, jag kommer ihåg det när du stod vid muren där, Kinesiska muren, och bad liksom. Precis. Kunde du tänka dig då att lite några år senare så skulle du faktiskt få ett helt tåg av Gud till som vi kunde använda och åka runt och predika i? Absolut inte. Kunde du tänka det? Inte alls. Jag hade ingen tanke på det egentligen. Och det är det som är så märkligt, tycker jag, med och underbart med Herren. Om Gud kallar oss att gå in i en bönesituation eller något annat. Vi vet ju inte vad som ska hända egentligen. Nej, men så är det. Men om vi lyder, och ofta är det ju väldigt enkelt i de situationer. Det var ingen kamp i det här. Nej. Utan det var så enkelt. Men det var ju en förberedelse. Och det var ju bara ett halvår innan, samma år sen på nyår, nyårskonferens på Livets Ord,
så talar du. Ja. Och vecklar ut en gigantisk Rysslandskarta. Karta, ja, precis. Och där vi som mötesdeltagare gick, bad och gick över den här. Över kartan. Och då sitter det en rysk pastor från Abakan som har med sig en för detta KGB-chef. Ja. Chef, ja. Har fått med honom, vi vet ju inte hur han kom med dit. Nej. Och sitter och ser detta här. Ja. Och blir så rörd. Så han kommer fram efter mötet och säger, och han har ju varit den som har egentligen förföljt församlingen tidigare. Ja. Ska ni, sa ni att 40 miljoner av mitt folk ska komma till tro? Jag vill hjälpa er, sa han. Och så säger han till mig, som sickan i Jönssonligan, jag har en plan, sa han. Ja, precis. Och då nämnde han, kom du ihåg när han kom? Ja, ja, absolut. Och då kom ju du direkt till mig och sa, berätta, hade du det här i bakhuvudet då? Att ett halvår tidigare så hade jag gjort den här resan där då. Och jag bara visste att det var du som skulle hålla i det här och ta tag i det här. Mm. Och då fick du uppdraget. Att planera den här resan och åka med, alltså man måste tänka dig, du som lyssnar här, att det här var alltså ett tåg då som vi fick av KGB. Alltså tänk dig, ryska hemliga polisen ger oss ett propagandatåg, får man säga det. Ja. Det var ju ungkommunisternas propagandatåg. Ja, där man proklamerar kommunismen. Ja, precis. Och det tåget fick vi. Ja, precis. Och du och jag, vi fick ansvar. Ja. Vi åkte ju direkt i januari över till Abakan och gjorde upp den här affären då. Ja. Och då blev det ju ett tåg med 14 vagnar. Ja. Vi hade 100 predikanter, tror jag. Eller 100 ungdomar. Ungdomar av olika slag. Olika vanligt folk också. Ja, absolut. Och så hade vi biblar med oss. Ja. Och vi fick ju predika i varje stad genom hela Sibirien. Så på 2 år så hade vi det här tåget. Mm. Egentligen från Sankt Petersburg till... Vi började i Khabarovsk, genom hela Ryssland. Och vi fick stanna i alla städer vi ville stanna. Alltså detta är ju faktiskt historiskt. Har det hänt något sånt tidigare? Det är väldigt svårt att tänka mig att det kan ha hänt. Jag tror inte det. Nej. Hur är det möjligt? Det var väl så att det var i det politiska läget då, så var det en öppning när Ryssland öppnade, om man säger, murarna full. Ja. Och då blev det som en öppning. Och precis i den öppningen hade vi förmån att komma in då. Sen vi fick predika i varje fängelse. Precis. Vi fick tala till borgmästare, vi välkomnades på varje plats. Ja. Och vi fick förkunna. Och jag tänkte, det är samma järnväg som han skickade pastorer upp i fängelse några år tidigare. Ja. Det var som Guds revansch, jag tycker, kan man säga det? Precis. Det är ju så att när vi säger att vi bad lite grann innan, men jag är ju helt övertygad om att det som ligger till grunden, det är de troendes bönder genom åren. Ja. Mycket blod har spillts i Sibirien. Ja. Många har bett, de har varit ute i skogarna och bett och så vidare. Jag är övertygad om att det är det som vi fick vara med och skörda ja. På den grunden. Jag tror vi har lite bilder faktiskt här på där är vi. Där är du och jag. Så det såg ut på den tiden, Tony. Ryska... Det ser ut att vara rätt så varmt och gott ändå, men det var kallt i Sibirien. Ja, det var kallt i Sibirien. Ja, precis. Och jag minns, det är ju lite senare då, det här kortet togs. Mm. Men jag tror vi också har några bilder när vi är ute på gator och torg här. Vi ska se om vi kan få upp de bilderna också. Det är ju en fantastisk här. Det här är ju en stad i Sibirien någonstans. Vet du vad det är? Jag tror att det här är Novosibirsk. Novosibirsk. Det har ju aldrig hänt, vad jag vet, i tidshistorien, i världshistorien, att man fick tillstånd att ha ett sånt här möte. Nej. På torget. Och vi hade drama. Titta vad folk som samlades där. Och detta är alltså 1991, ska man komma ihåg. Det är, alltså, det är egentligen innan allting rasade ner. Det var precis när vevan det hände då. Precis, det är exakt så. Mm. Och där står vi. Och här, vad gör vi här, Tony? Och det här är det andra året vi åkte ut. Och avslutar vi i staden Abakan mitt inne i Sibirien. Ja. Med en stor kampanj på stora stadion. Just det. Och efter det var det dop. Och vi döper faktiskt 500 människor. Säg det en gång till. 500 människor. Det är en hel församling. Vi döper 500 människor. I floden Abakan, Genesej. Precis. Och jag tänkte på när vi talar om det här med man glömmer ofta detta, vilken historisk sak det här var. Ja. Att tåget fick åka igenom i stad efter stad, i torg efter torg, fängelse efter fängelse. Ja.
Och vi fick proklamera evangeliet. Ja, vi hade ju med team, vi hade med läkarteam, vi hade med hjälpsändningar som gick till sjukhusen. Wow. De var ute på barnhem och som du säger fängelser. Vi var ju själva. Jag har faktiskt träffat före detta fångar efter det. Är det sant? På ett par Berätta. Olika städer. Berättade. Från de fängelser där vi var besökte. Wow. Det blev ju sen en kristen fängelsegrupp i Irkutsk, ja. I Sibirien. Okay. Och jag var där på besök vid ett tillfälle senare. Gladare människor har jag inte träffat. Är det sant? När de började råprisa Gud med gitarr. Det var på fängelset? På fängelset. De var fortfarande fångar då. Ja. Det var en sån glädje. Så vi har fått se så mycket frukt på olika sätt. Ja. Församlingar har ju startats ut efter järnvägen. Ja. Med en start då utav det här tåget. Jag vet, en pastor berättade, för han har en av Rysslands största församlingar uppe i Perm. Han sa att vår församling dubblades den kvällen när tåget kom förbi. Ja. Det var 250, när vi lämnade var det 500 medlemmar i församlingen. Ja. 250 människor blev frälsta den kvällen. Ja. Så sådana där saker, visst är det som man får nästan nypa sig skinnet? Ja, det är ju så. Vi går ju alltid vidare bara. Vi tänker liksom inte så mycket, men tänker man efter liksom och bara tittar på lite gamla bilder och så vidare, så är det helt, helt fantastiskt. Det är helt otroligt egentligen. Men kan du tänka dig när i Göteborg, Jesushus, att vi en dag skulle stå där borta i Sibirien och predika? Inte det, men vi hade under Jutatorpstiden i Småland, när vi hade våra konferenser, så hade vi besök av ryska pastorer. Ja. Som kom då i samband med slaviska missionen och sjöng. Och jag vet att jag var väldigt berörd och väldigt gripen i hjärtat utav dem. Så att på något sätt så lägger Gud in saker efterhand. Va? Så är det ju, så är det ju. Ja, det är ju helt fantastiskt. Man får nypa sig skinnet att Gud hade tåg. Jag tänker ofta på Lenin. Han kom med tåg till Ryssland tillbaka, faktiskt från Uppsala. Han bodde i Uppsala, kom med tåg och så gjorde han hela landet kommunistiskt. Och idag så är det ju faktiskt så här att Ryssland har en fantastisk väckelse. Hur tar ni? Det är ju en enorm väckelse. Så är det. Sen finns det ju mycket. Man skulle kunna ta hur mycket som helst ut efter resan, men som ett exempel. Ett exempel. Vi har ingen bild på det, men kommer du ihåg, vi var i en liten stad, långt borta i Sibirien. Där vi fick, de ville visa oss en fabrik, de ville visa myndigheterna liksom vad de har åstadkommit. Så vi tog en helikopter, stor militär helikopter, flög ut den här fabriken. Ja. Sen på vägen hem så sa vi visste att vi var nära kinesiska gränsen. Ja. Kan vi inte ta en sväng till gränsen? Jo, det går bra. Vi kan inte åka över, men vi kan åka fram till gränsen. Ja. Och gränsen var då floden Amur. Amur, ja. Och där stannade vi och hovrade så att säga med helikoptern. Och de små fönstren där som satt ut våra händer. Och så bad vi in över Kina. För Kina. Det kommer jag ihåg. Vi var där, du och jag och Christian var det. Ja, precis. Och bara bad i all enkelhet. Kommer du ihåg vad piloten sa? Kanske nästa land är Kina, sa han. Sa de det? Ja, det sa han. Och vi började be, och lite några år sedan vi kom höra det, så kom du till Kina och bosatte dig i Kina. Och en gång var jag uppe i norra Kina och då frågade jag, när blev ni frälsta? Och det var 1991, det var det året när vi stod och bad för dem där, och de var från de byarna som vi bad för. Så jag tycker det var verkligt. Jag var ju tillbaka för ungefär 5-6 år sedan uppe i norra Kina. Och visste inte att jag skulle åka så långt upp, det var en liten minikonferens, och kom upp till floden Amur. Wow. Jag stod alltså på andra sidan, det var det inte exakt så här, men det var i varje fall du på var andra där. Sidan. Där stod jag och tittade tillbaka hem. Jag gick ut ner vid flodkanten, ställde med mina händer och bara tackade Gud och välsignade Ryssland. Ja. Och nu stod jag på den sidan. På kinesiska sidan. Ja. Oj, oj, oj. Det är bara början. Du kommer häpna vad du kommer höra här och vi kommer se alldeles strax. Vi ska få lite musik nu. Och det är Josefina Gniste som sjunger så underbart. Så lyssna och ta emot. Gud välsigna dig. Härligt, härligt att höra Josefina igen sjunga sina underbara sånger. Du kanske lyssnar ikväll och du sitter där och du kämpar med någonting i ditt liv. Så ska du veta att du kan alltid skicka in ditt bönämne till oss. Varje kväll. Det är live det här. Så vi kommer att be i slutet av programmet rejält för alla bönämnen som kommer in. Och då är du inkluderad. Du är inte exkluderad, du är inkluderad i Guds barmhärtighet. Jättekul att du är med oss. Och ikväll så är det en liten missionskväll. Vi har en fantastisk gäst här ikväll. Det är Tony Gard. Gift med Ingegard faktiskt.
Helt rätt. Och du har, hur många barn har du? Tre barn. Tre barn. Åtta barnbarn. Åtta barnbarn. Så du är både morfar och farfar. Ja, stämmer. Ja. Men Tony, efter den här tågresan så vi ska ju någon gång ska vi sätta oss ner och berätta hela resans, för det är en lång historia. Men du kom hem från den här tågresan. Bara hur vi kom hem var ju också ett mirakel med flyg och allt vad det innebär. Det fanns inga flyg som gick och vi bad till Gud och landade ett flygplan på flygplatsen här på Bacan. Ja, det var många saker som hände där. Ja, det var många. Jag minns när tåget inte skulle flytta in biblar och vi bad och tåget flyttade sig så att biblarna kom med på tåget. Ja, det var helt mockade att säga. Ja, Men sen kommer du hem till Sverige och sen gör du något liksom sådär, om man kallar det för, inte idiotiskt, men i mänskliga ögon. Du tar dina tonårsbarn, eller de kanske inte var tonåringar då, men de var delvis. Delvis. Och så säger du till dem, vi ska flytta till Sibirien. Stämmer det? Ja, det säger till dem. Jag frågar dem egentligen. Ja. Det är rätt viktigt. Ja. Man kan inte bara säga till dem, men de var med på det helt och hållet. Så kan vi säga. Ja. Och min fru var med på det efter en tid av bön. Ja, efter det bön. Det är också viktigt, tror jag. Ja. För det finns ju ingen möjlighet att man ge sig. Man kan inte bända armarna på folk. Nej, man kan inte ge sig ut på sånt äventyr liksom, på egen inspiration. Utan det. Jag tror vi har en bild här när ni åker iväg med den ryska lada ifrån Uppsala. Och hur många mil är det dit ni ska? Kan du tänka, det är ett antal hundra mil i varje fall. Ja, det är flera hundra mil. Vi körde över Finland till Sankt Petersburg och så ställde vi den i en container och skickade iväg den med tvättmaskin och böcker och alla andra grejer. Berätta, vad heter barnen som är med där? Vi har äldste son Samuel som sitter till höger. Ja. Så ovanför honom har vi Karin, vår dotter. Och sen var yngste son Kristoffer sitter i mitten och sen min vackra fru rakt fram. Just det. Det är tre barn. Tre barn, ja. Vem är det som står där bakom? Ja, det är bara någon som vi var med på bild. Ja, just det. Bild. Och den här ladan, det är en rysk lada. Ja. Den tog du köpte här och så tog du med den till Ryssland. Ja. Stannade den kvar där sen då? Den stannade kvar. Vi sålde den till en annan missionär, till Rune Borgsö. Just det. Det kommer jag ihåg. Ja. Och du tar hela din familj och så säger vi ska vara borta ett år. Ja, vi hade väl inte bestämt exakt, men till att börja med. Ja. Mm. Och då drar du iväg med din familj. Vad sa barnen när du skulle åka dit? Ja, de var nog rätt så spända på det här egentligen. De tyckte att det var spännande, det tror jag. Ja. Ska vi inte fråga dem, men det hoppas jag. Ja, det är klart de tyckte. Ja. Ja, vad jag faktiskt hälsade på er, kom ihåg det. Ni hade ju en väldigt liten lägenhet där. Ja, det var det. Men alltså, och se den glädje. Jag glömmer aldrig den här glädjen i barnen och det bara sprudlar av liv där i familjen. Och jag tror ni som familj också upplevde det väldigt starkt. Ja, det gjorde vi. Men du kom efter ett tag, för i början var det inte lätt. Nej, det var inte lätt, va? Det var inte lätt. På den tiden, 93 flyttade vi ut. Ja. Egentligen var det så här att, som jag berättade, min bönresa med tåget gjorde jag 90. Första tåget var 91. Ja. Andra tåget var 92. Ja. Och sen flyttade vi ut 93. 93. Så att fyra år i rad så åkte jag liksom med Transsibiriska järnvägen. Men det var inte lätt. Det fanns väldigt lite mat. Ja. Det var tufft verkligen ekonomiskt. Ja, det var tufft. Faktum att långa linjer på köer i affärer. Ja, det var det. Och det som fanns, det fanns av en sort i stort sett. Det gick ju bra, va? Men det var tufft. Det var det. Ja. Och min fru hon grät en del kvällar de första två veckorna, tror jag. Tänkte du någon, vad har jag gjort nu liksom? Jag tror inte det. Jag var så inne i det på något sätt att se till att ordna för familjen och komma igång med mötena, det vi skulle göra där. Så att rätt så snart kom vi in i det. Tanken var ju det att, om man berättar lite historiskt, när vi kom dit med det här tåget då, som vi börjar. Och jag tror vi har en bild här på hur det såg ut på torget. Det är en staty där som jag tror vi har den, kommer alldeles strax här tror jag. Där tror jag vi får en bild på. Det här är alltså världens största Leninstaty, kan man säga. Det är bara ett stort huvud på Lenin. Precis. I Ulaanodé. Det ligger norr om Ulaanbaatar i Mongoliet. Så det är väldigt långt bort det här. Ja, väldigt långt bort. Och där bosätter ni er. Mm. Och det var så att det var en man där som startade en församling efter vi kom. Som heter Sasha. Ja. Han skulle gå bibelskola. Ja, egentligen var det så att han var en del av en liten grupp troende. Ja. Som vi
som vi träffade med tåget. Det var egentligen en kvinna. Hon heter Maria Mikhailova. Hon hade hört att det skulle komma ett tåg med evangelium. Och gick och letade, gamla äldre kvinna. Gick och letade och hittade oss till slut. Och då följde vi med. Du och jag åkte dit. Ja, vi åkte dit på kvällen. Kommer du ihåg det? Och då satt de här lite förskrämda. Ja. För det var ju så då. Ja. De var ju förföljda. Va? Ja. Och då bad man starkt. Ja, då ska man gråta. Och så var det. Och då satt en lite förskrämd man i ett hörn. Och det var Sascha som sen blev då pastor. Och det var dit vi flyttade. Och egentligen startade upp församlingen under ett år. Wow. Det var, jag glömmer aldrig alltså vilken PR-arbete ni gjorde. Och jag minns när vi kom in i bönegruppen, du och jag. Så, eller när vi träffade den här, vad heter hon? Maria Mikhailova. För tåget gick ju fel. Jag har berättat det många gånger. Hur tåget skulle gå in och vi skulle välja oss som borgmästare och tv. Ja. Så vi tog på en operationshall. Precis. Och så kommer den lilla gumma och skriver, är detta evangelietåget? Är det evangelietåget? Och jag säger, ja, åh prisat var det Gud har hört våra böner. Ja. Och då tänkte jag så här, de hade bett i året att någon skulle komma och predika. Och så fick du och jag och många andra, vi fick komma dit och predika evangeliet. Ja. Mm. Och då när vi kom på kvällen där i den här bönegruppen, då tänkte jag, här måste det bli en församling till slut. Mm. Och den enda vi hade var Sascha. Ja. Och det var ju inte mycket till honom då. Nej, alltså, det var det inte. Jag minns, är du gift? Så? Ja, sa han. Ja. Några barn? Ja, 10. Ja. Var, han hade väl 7-8. 7-8, många barn hade han. Då. Ja. Och så åkte han till Moskva till en bibelskola. Ja. Och Gud förvandlade honom. Efter att vi hade varit där ett år och startade upp tillsammans med honom församlingen då, så åkte han ett år på bibelskola, kom tillbaka och han är fortfarande pastor. Och det här är många år sedan nu, vet du? Det är ju många år sedan. Vi var ju 93-94. Jag tror det. Jag tror vi har några bilder. Är det här där uppifrån? Det här är ifrån dopet i floden där. I Olanodé? I Olanodé. Vi döpte 120 människor i floden under det året vi var där. På ett år? På ett år, ja. Wow. Och det var ju det som blev församlingen egentligen efter det året då. Så där är det min tolk och jag som döper. Är det Dima som står där till vänster eller? Och döper. Ja, han är tolk som är till vänster i vattnet där. Ja, Dima heter han. Ja, vad fantastiskt. Och jag tänker få mig att se de här bilderna igen. Ja, det var Och det var Buryatilandet. Det är Buryatien heter det, va? Buryatia, ja. Buryatia. Det är egentligen mongolfolk. Okay. Det är en autonom republik i... Här har vi också en bild. Det är utanför det stora Dom Cultura, där vi hade våra möten. Ja, det är den nya bildade församlingen där då. Ja, precis. Som är fortfarande kvar idag. Det var lite skillnad på modet där ser jag på brallorna. Jag ser dina byxor, men är ganska vida och fina. Så vida och fina, ja. Och mycket hår hade du och lite svart hår hade du på den tiden. Ja. Härligt. Det är fantastiskt att titta på det här. Och... Tänker du liksom ångrar att du åkte dit eller? Nej. Nej. Det var ju... Det förstår du svaret på den frågan. Ja, jag ställer frågan i alla fall. Ja. Ibland kan man ju ångra, jag ska aldrig gjort det. Nej, men det var ju för oss var det ju en början på ett långt äventyr som vi inte heller visste om då. Men det var mycket man fick lära sig och det var det året vi hade med våra barn hela tiden, hela året. Jag tror att vi har en bild till på dig och Inge, jättefin bild. Ja, precis. Det var din härliga fru Inger. Inger Gard och sjuksköterska, men som har åkt med över hela världen. Ja, och ja, med stor... Fantastiskt. Och varit en välsignelse för alla kvinnor också. Ja, vi har ju varit ett team helt och hållet. Ja. Det finns inget annat. Det hade inte gått utan det. Sen kommer ni hem? Ja, sen flyttade vi till Moskva ett tag. Flyttade till Moskva direkt? Ja, direkt under en kortare period. Var vi hemma ett år och sen kom vi tillbaka till Moskva. Och där bodde vi då i två och ett halvt år i Moskva sen. Men sen räckte inte det för dig, utan sen drog du iväg igen. Nej, vi flyttade hem något år emellan där. Och sen fick vi helt enkelt fråga om vi ville åka till Kirgizistan. Allå, säg det en gång till. Kirgizistan, var ligger detta? Kirgizistan i Centralasien. Centralasien, det är alltså, vad ska man säga? Gränsar faktiskt till Kina. Gränsar till Kina, men är det ju gamla Sovjetunionen? Ja, du har Kazakstan norr om, du har Uzbekistan och Tadzjikistan. Och mitt ibland det här ligger Kirgizistan. Och så dessutom hamnar du inte ens i huvudstaden, du hamnar i en liten stad som heter Osh ja, på gränsen till Tadzjikistan. Ja, precis, den näst största, på gränsen till Uzbekistan. Det där ska vi föra mer om, Tony, och vad som hände i det äventyret. Men vi ska få lite musik igen alldeles strax här och det här blir bara mer och mer spännande. Gud, och glöm inte att skicka in dina
bönämnen. Har beslutat att följa Jesus och aldrig mer tillbaka går. Det är ju sådana ord och sån härlig sång av vår älskade vän Ulf Kristiansson från Göteborg. En god vän till oss, både till Tony och mig. Tony, när du hör den här sången, vad tänker du? Jag har beslutat att följa Jesus, aldrig mer tillbaka går. Ja, det är ju beslut man tar helt enkelt, att gå hela vägen. Ja. Det är även, jag tror vi alla möter hinder på olika sätt. Men när man har tagit det beslutet och med hela sitt hjärta så finns det ingen annan väg. Det är bara en väg framåt. Det finns en väg framåt, ja. Och det innebär att ibland tar Gud oss på olika platser i världen. Och du är ju en sån som verkligen fått följa Jesus på olika platser i världen. Vi har hört om dina Rysslands äventyr och nu hamnar du då via Moskva, efter i Ulan, Sibirien, Moskva och så drar du upp till Kirgizistan med din fru. Men då hade du inte barnen med dig. Nej, det hade vi inte. Och jag hade faktiskt möjlighet att besöka det där och jag tänkte, det var en håla liksom. Jo, det var ju det. Men det var människor där. Ja, det är ju så. Och du fick betjäna jättemånga, men vi hade seminarier minns jag där. Och Det kunde vi inte arbeta fritt så att säga. Det var försiktigt, så vi fick mer starta. Är det ett muslimskt land eller? Ja, det är det. Det är både och, därför att det är väldigt mycket usbeker. Mm. Det är som är muslimer och sen har du då kirgiserna själva som har lite mer av gammal folktro om man säger så. Det här är... Jag förstår. Jag tror vi har några bilder här. Tony, är det här du verkligen på den här hästen? Det är faktiskt jag. Det ser väl vara en ryttare där. Vi är uppe i bergen. Är det sådana kläder de har där uppe i bergen? Ja, precis. Nu är det väldigt högt upp, Valle. Nu är vi högt upp, ja. Är det Kirgizien där? Det här är Kirgizistan. Kirgizistan består 80% av berg. Okay. Så det är väldigt bergslandskap. Och vi var flera gånger uppe bland byarna uppe i bergen. Dels har det lite barnarbete och sen helt enkelt bad för människor. Wow. Träffade människor. Jag tror vi har Pamirbergen också, någon bild på det. Visst har vi det? Någon, jag tror vi får några mer bilder här strax. Men där åkte du upp bland de här fjälltopparna och talade med människor om Gud? Och... Ja, det gjorde vi. Det var ju lite. Det är ju så att allt missionsarbete det är så olika. Det är inte en sak. Man kan säga att man har varit med och startat församlingar, varit med och haft bokförlag, jobbat med hjälparbete. Man får ju helt enkelt, som missionär får man vara beredd att gå in i vad det än är. Och allting är lika viktigt. Precis. Det är inte så mycket alltid att predika, det är det givetvis. Men det är också att göra mycket annat. Jag tycker det har varit fantastiskt, Tony, att du har alltid bara gjort det som behövs göra. Du åker dit där det behövs åka. Så. Och jag menar, jag minns när jag var där i Ors. Alltså det tycker jag, det, som människa, mänskligt, så var du annorlunda där då. Ja, det var det. Det var det absolut. Ja. Ja. Men du var inte så länge där, eller? Jag var två år. Två år så det var ju, ja. Och sen efter det så drar du till Indien. Ja, det var meningen att vi skulle flytta till Tadzjikistan. Vi fick förfrågan att åka dit och arbeta med barnhemmet och församlingen där. Har vi fått någon bild kanske? Ja, det här är i Osh. Det är Osh också, ja. En hemgrupp som vi hade där tillsammans med. Ett väldigt härligt folk. Det här, de här uzbeker och tadzjiker och kirgiser. Ja, absolut. Underbara. Uigurer och alla möjliga olika folkslag som finns där. Och på andra sidan gränsen i Kina så är det där uigurerna finns. Uigurerna, ja. Precis. Mm. Mm. Men när du kommer till Indien nu då är du inne i en ny fas i ditt liv. Det är ett arbete som växer fram där nu då? Ja, vi fick en förfrågan om vi kunde fortsätta direkt då till Indien. Och det kändes helt rätt. Vi var inte, det tog inte okay lång tid. Det var väldigt snabbt. Ja. Vi kände väldigt glädje över det faktiskt. Ja. Att komma. Vi hade aldrig varit i Indien tidigare, okay. Varken Ingrid eller jag. Och då flyttade vi först till Allahabad. Och undervisa på bibelskolan där ett år och sen till Delhi då. När vi säger Allahabad, då talar vi om norra Indien. Ja, Uttar Pradesh. Vi talar om ett Uttar Pradesh som är stort som Småland men har 200 miljoner människor. Ja, det är den största, mest folkrikaste. Det är ju liksom helt, där hamnar du. Ja. Och hur var alltså, det då? Alltså Allahabad, det är ju om vi pratar om en gryta, där händer allting. Alltså. Allt kokar liksom. Ja, det riktigt kokar. Jag vet att vi skulle ta oss över floden, järnvägsbro, där vi hade bibelskolan på ett universitetsområde. Och först åkte vi med någon bil, men det gick ju inte, tog för evigt. Så vi köpte en Vespa. Och jag vet i början, vi stötte emot bufflar och helt plötsligt skulle komma en elefant. Alltså, det var helt sanslöst. Det var ett annat liv liksom. Det fanns ett
stoppljus i Jalalabad som vi kände till. Det hängde upp där upp och det ändrade färg, men det var ingen som tittade överhuvudtaget. Det hängde för syns skull, tror jag. Oj, oj, oj. Men det var en fantastisk tid ändå att introduceras. Ja. Det var verkligen Indien alltså. Men du Tony, nu är vi i Indien och vi har en bild här. Berätta, vad är det för bild vi tittar på? Ja, nu har vi flyttat till Delhi där vi startat tillsammans med pastor Thomas bibelskola i hans församling. Ja. Där var vi 2 år och hade bibelskola. Vad är det här för någonting? Det här är en hemgrupp som vi hade. Det var ingen liten hemgrupp det? Nej. Och då sa pastor Thomas, ska vi inte åka ut? Vi ska åka ut till en hemgrupp. Vi säger inte att vi kommer, därför att då blir det kaos där ute. Vi bara åker ut. Ja. Och vi kom in i huset och det hördes ingenting först. Det låg bara massor av flip-flop-tofflor. Och så gick vi upp på taket. Och det här var vad som mötte oss. Det här är alltså en hemgrupp, en vanlig dag. Och det är lika mycket folk runt om. De satt på murarna överallt. Jag delade det. Det var bokstavligt att de satt på mina fötter. Jag kunde inte röra fötter. Roligt. Och utifrån den hemgruppen som var lite speciell, en kvinna som var svårt sjuk, som fick förbön av kvinnorna i församlingen, ja. Kom till tro, blev befriad, blev satt fri ifrån, även från demoner och annat. Det var riktigt illa ställt med henne. Och hennes vittnesbörd blev så starkt i hela den kommuniteten där. Okay. Massor av människor kom till tro. Wow. Och utifrån den börjar de sen att resa ut. Så nu är det alltså ett 60-tal, framförallt kvinnor, 60-tal som reser ut i byarna runt om utanför Delhi. De berör flera tusen människor varje vecka. Wow. Och det är en del utifrån församlingen. Otroligt. Och den församlingen har exploderat. Men du Tony, visst är det så att alla har med sig en oljeflaska när de kommer till den kyrkan på söndag förmiddag? Många i alla fall har det. Ligger den ute i bilden? Ja, det är en bibelskoleavslutning. Ja. Och här kan man se glädjen. Ja. Total glädje ifrån bibelskoleeleverna. Så glada på sina diplom. Ja. Men det här med oljeflaskor? Ja. Jo, när de ber för sjuka så smörjer de med olja. Okej. Okay. Och då var det en grupp nerifrån Agra. Ligger den, jag tror det är 25 mil ifrån Delhi. Som hade talat om att här i Delhi, där blir människor helade. Ja. Och kom till församlingsmötena och fick uppleva helande. Och då sa pastor Thomas, indiske pastor, det här att det är för långt, det är 50 mil för er att resa varje söndag. Vi kan komma till er. Wow. Och då åkte de dit ner och första gången ut på landsbygden. Första gången var det 200 människor som samlades. 200 människor. 200 människor. Och sen kom de en gång i månaden. Ja. Och efter 8 månader, alltså 8:e gången, så frågade han, ska inte ni följa med? Var med på de här mötena. Ja, absolut, sa vi. Och när vi åkte dit, kom dit ner, så märkte vi folk kom från överallt. Hemmagjorda fordon, gående, cyklande, kommer fram. Vi går upp på en mur. Och nu vet jag inte om vi kan få in den bilden. Och ställer oss och tittar ut över folkmassan. Då är det alltså 20 000 människor som samlas. Hallå, vad sa du? 20 000 människor 20 000 samlas. Människor. En vanlig vardagskväll. En vanlig vardag, ja. För att höra om Gud och de vill bli sjuka människor. Precis. De kom dit för det. Ja. Och det är enkla möten. Det är predikan, lite sång, förbön, korta vittnesbörd. För de hade massa vittnesbörd. Och sen på slutet så säger pastor, nu ska vi be för oljan här. Att när ni kommer hem, att ni smörjer de sjuka med olja och be för dem. Jag tror vi har en bild alldeles. Här har vi den bilden. Det här är ju bara en liten del. Men alltså, du pratar om 20 000 människor stod packade så här. Ja. Och bara hörde evangeliet och blev botade i sina kroppar. Och de hade oljeflaskor med sig också då. Ja, sen var det underbart när vi skulle be då för oljan eller be för en välsignelse över deras följe. Så tar de fram sina flaskor. Och det finns ju en del som har kanske en liten drickaflaska. Ja. Större flaskor. Det var sådana som hade dunkar med 3-4 liter olja. Ja. Så jag vet inte hur de använde dem när de ber för sjuka. Oj, oj, oj. Men det är för många. Helt, alltså det var så mycket mirakel, Carl Gustav. Ja. Men det var helt, det förändrar också ditt liv när man ser sådana här saker, eller hur? Det gör ju, jag ska säga, av alla ställen som jag har varit på och känna Gud, så tror jag aldrig jag har känt en sån ödmjukhet inför vad Gud gör, inför de troende som jag gjorde i Kina. För att se det med den enkelheten och på något sätt självklarheten de tar emot
tar emot Jesus och tror ja. På ordet. Att jag, ibland, vi kommer att undervisa, men det är ju vi som får fantastiskt. Ta del av det. Så det. Jag har bara känt en sån... att höra de här vittnesbörden, den här enkla tron, ja. Totala överlåtelse. Det är vanliga människor i en hydda som upplever ett mirakel. Absolut. De ber själva hemma. Ja, ja absolut. Absolut. Ja. Ingen lägger händerna på det, utan de bara tar emot. Ja, de tar emot. Alltså, det finns sådana vittnesbörd under tid med det, men det finns sådana vittnesbörd med ungdomar. Det är sådana som har tömt en hel sjukhussal av indier i förbön. Och de har dokumenterat det. Ja. Ungdomar i församlingen har dokumenterat var och en utav dem. Hur länge var du in igen? Tre år. Tre år och bibelskolor startade upp och ja, arbetade. Ja, precis. Och idag är det ju en stor väckelse i Indien. Det är fantastiskt det som sker. Ja, det har väl det rör på sig vad vi förstår. Tusentals bara här i Delhi. Ja. Om man tittar på de här bilderna då och bara ser alla så tusentals människor. Jag säger det en gång. Tänkte du någon gång där i Jesus hus att du skulle hamna i Indien? Man tänker ju inte så, men jag tror det är samma som alla vi missionärer predikanter säger. Det är ju människorna. Människor, ja. På ett sätt så är människor lika. Eller hur? Ja. Överallt. Vi tänkte när vi kom till Indien, vad har vi här att göra? Vi såg dessa människor, massor och lukterna och liksom, kulturen som var så totalt annorlunda. Tänkte, ja. Vad kan vi göra här? Men jag kom ihåg första gången, jag tänkte den tanken. Sen åkte vi till församlingen som låg inne i ett väldigt tajt område. Gick ur bilen och så hörde jag lovsången från andra våningen med sina trummor och så vidare. Men man kände, det är i Guds ande. Wow. Ja, Tony, vi ska föra med. Vi har lite mer vi ska berätta om ditt liv och vad du har varit med om. Men vi ska få alldeles strax lite musik också och det här är ju så spännande. Och glöm inte att du kan skicka in dina bönämnen. Om du har hjälp, behöver hjälp i bön, skicka en via sms. Kommer att se på screenen där. Och skriv till oss på Facebook och om du behöver hjälp. Vi står med dig hela kvällen i bön. Gud välsigna dig. Slå ett kort slag tillsammans med dig för partnerskap. Vi på Vision Sverige, vi är många som är här. Vi vill inte stå själva utan vi vill stå tillsammans med dig där hemma. Och faktum är att vi också behöver din hjälp faktiskt. Vi behöver att du står med oss i förbön. Ibland så känner vi att men hjälp, vi behöver att många är med och ber för oss just nu. Så vi vill gärna ha förbön, men också att du står med oss ekonomiskt. Också om det blir partner så kommer vi också be speciellt för dig. Inte så jag så in för att få förbön, men vi vill bygga en sån liksom Vision Sverige-familj. Sen är det så som du kanske vet att Vision Sverige har tidigare blivit buren av Vision Norge. Och dess partners, alltså vanliga människor borta i norr som har gett in. Men nu behöver vi stå på egna ben. Vår kostnad är 500 000 kronor per månad. Det är 6 miljoner per år. För en del låter det så mycket, men om man jämför med församlingar till exempel. En vanlig församling på kanske 100 medlemmar kostar ungefär, och får in i tionde, ungefär 1 000 000 kronor per år. Ungefär. Det beror lite på storleken och sådana saker. Men någonstans där brukar det ligga faktiskt. Och då täcker man kanske en pastorslön, man tänker församlingshyreskostnader. Om man har en egen lokal så kanske det är ännu dyrare på ett sätt att sköta. Men annan kyrka kanske liksom får hyra och liksom har hyreskostnader men inte kanske underhållskostnader. Och så att, men vet, det är vad en församling kostar. En församling på kanske 100 medlemmar som kostar och som får en inkomst på 1 000 000 kronor per år. Det är inte alls ovanligt. De kanske når till ett par hundra människor per år. Kanske någon tusen människor per år. Beror på vad de gör och hur de lägger upp sin verksamhet. För samma kostnad som 6 stycken sådana församlingar som de vi är ute till mellan 30 000 och 50 000 människor varje vecka. Vi når ut till nästan 2 miljoner människor på satellit-tv nästan varje eller hela tiden. Så att om man sätter det i perspektiv så är inte det så mycket pengar. Du når ut med evangelium. När du är med och sår in så når du ut med evangelium. Här i den här januari månad, vi behöver alltså få in 500 000 och hittills så har vi kommit upp i 46 600 kronor. Det kommer att komma in gåvor under veckans gång, här veckornas gång. Men vi behöver att du står med oss, verkligen. Så om inte du redan är partner så var med och så in. Så in i gåvor som du kan ge.
Och sen så ber vi också och var med oss i bönen att Gud ska resa upp 500 personer som var och en ger 1000 kronor var. För då är faktiskt det här löst. Och jag tror att det går i Sverige, att det här är möjligt. För mig handlar det också här faktiskt om vision. Vision för Sverige. Vart vill vi? Vart vill vi tillsammans som kristenhet? Jag vill se en stark kristenhet i Sverige som reser sig upp. Och reser sig upp. Och reser sig upp. Jag tror att vi behöver bygga stora nät. När Jesus kallade Petrus att kasta ut sitt nät, hans nät, på andra sidan båten. Så står det i Bibeln om hur Petrus och hans liksom medarbetare börjar dra upp näten. Och båten nästan sjunker. Näten går nästan sönder. De var tvungna att kalla in en till grannbåt för att bära upp den här stora lasten av fisk. Och sen i samma ögonblick så kallar Jesus Petrus. Och det gör mig också faktiskt att bli människofiskare. När Jesus kallar till människofiskare, då handlar det inte bara om att de metar efter en och en. Utan då är det. När Jesus är igång. Och det jag tror att han vill göra i Sverige. Då är det så att näten nästan brister. Att båtarna blir överfulla. Att båtarna, det vill säga församlingen, nästan sjunker. Av skörden. Av fisken. Av fångsten. Många behöver Jesus. Jesus har dött för de många. Han söker var och en i det här landet. Och då behöver vi bygga starka nät. Vi behöver träna upp lärjungaskap. Vi behöver ha många sätt. Församlingen är jätteviktig. Den är oundviklig. Vi klarar oss inte utan församlingen. Men vi behöver också, framförallt i vår tid, så behöver vi fler verktyg. Och här är tv, genom vanlig tv och genom internet på olika sätt, ett fantastiskt verktyg att nå ut till människor dygnet runt med evangelium, med undervisning, med lärjungaträning, med uppmuntran, uppbyggelse. Så att Guds rike kan växa. Och det är visionen. Vi kan så in i det tillsammans. Så jag vill uppmuntra dig att vara med och så in. Så in i Sveriges framtid. Vi ber om en stark Kristi kropp och Sverige ska bli frälst. Du kan ge genom Swish. Du kan bli partner genom att skicka sms. Du står här nere, du kan skicka in det. Se bara partner så får du en länk hem till dig på sms. Du kan trycka på den och kan fylla i alla uppgifter. Där får också uppgifter om bankgiro och sådana saker. Så smsa till partner till 72721. Perfekt sätt att göra det på. Men jag vill också bara säga tack till alla ni som är, som redan har gett in. Ni som ger in regelbundet. Ni är ovärderliga. Gud välsigne er. Jag är kvar tillbaka om en stund ska vi be tillsammans. Men tack att du lyssnade. Nu kommer snart Carl Gustav och Tony tillbaka och vi ska få höra mer om vad de har gjort på missionsfältet. Gud välsigne dig. Tillbaka igen här i studion och med oss Tony Gadd från Göteborg. Ursprungligen men numera Uppsala och till och med faktiskt hela världen. Det har varit väldigt spännande att höra honom berätta om sitt liv och vad han har varit med om. Och Tony, vi slutade i Indien där tusentals människor blev frälsta och botade. Mm. Men sen kom du hem till Sverige och sen har du skickats ut då. Och jag tänkte bara nämna för att du har ju hamnat mitt i katastrofer, eller hur? Mm. Hur blev det så liksom? Ja, det är ju så att som församling har vi ju gått in i de här katastrofområdena. Ja. Och hjälpt till och skickat ut läkarteam. Så att jag har faktiskt förmånen som jag ser det att få vara med och leda en del av dem. Inte kanske inte så mycket med operationer men mer att underlätta för läkarteamen. Det första det var tsunamin. Tsunamin 2004. Det kommer vi alla säkert ihåg. Alla dessa förfärliga bilder som slog oss. Jag vet inte hur många svenskar som omkom i Thailand. Över 500. Men ni åkte inte till Thailand utan du åkte med ett team till Bandace. Till Bandace i Indonesien. Min fru var faktiskt med på det teamet. Ja, med samma team. Ja. Ja, och det var ett läkarteam och ni opererade och ni höll på alla med. Jag ska fråga en fråga. Inte men... Nej, du var i alla fall med. Du höll i, du var ansvarig för det. Jag tror vi har en bild här när ni kom ner och så mötte er då den här bilden. Jag tycker det är en sån, det var ju total förödelse. Vad vi ser här så är det ju faktiskt de här likletarna som man säger som var hämtade. Även när vi var där en eller två veckor efter själva tsunamin så hämtade de upp alltså 3000 lik varje dag. Vad säger du? 3000 döda människor varje dag? Varje dag under den perioden som vi var där. Ja. Alltså det finns ingenting kvar av det som Nej, var där? Precis, det är totalt. Det är ju helt
så, alltså, det var alltså över 200 000 människor som dog under i Bandace. Nej, totalt. Sett, ja. Och de allra flesta då där. Det var ju epicentrum, låg precis utanför. Bandace. Så vågen kom, sköljde in över Bandace och så åkte den tillbaka och allt försvann liksom. Ja. Och då fick vi vara med och skicka team från olika kyrkor, läkare, sjuksköterskor. Det var ju under en nyårskonferens. Titta på den här bilden också när jag går vidare, Tony. Jag tycker det är en sån här, vi står med en satellittelefon. Mm. Det här är för sig i ett annan plats än vi kommer till senare. Ja, nej, det här är Bandace. Det är tsunami. Det är tsunami. Och just då står om jag... Det du var tvungen att ha en satellittelefon alltså. Ja, det var enda sättet att kunna nå fram. Men just det här stället, det var väldigt speciellt. Ja, allt var speciellt, men där jag stod ryggen mot havet. Ja. Vi stod uppe på en slänt och tittade ner. Och där såg vi vad som hade varit en by. Ja. Och allt som fanns kvar, det var bara betongplattor, alltså grundplattorna. Hela byn hade flyttats med vågen upp till en kilometer upp. Nej, hela byn flyttades en kilometer med vattnet. Precis. Och sen hade det fastnat grejer överallt. Så där jag stod bland den bråten, där kunde man hitta sängkläder, man kunde hitta leksaker och allting. Hela byn, det var bara under, gråa betongplattor. Människor. Men du, Tony, när du kommer dit, ni slås av... Det här är muslimer som bor där. Mm. Ja, vad sa muslimer när kristna kom dit? Jag tror att de var tacksamma för all hjälp, men de kallade det för the gateway to Mecca, den här delen. Det är alltså den mest starkaste muslimska delen i hela Indonesien, ja. Just Bandace. Men det fanns ju väldigt, väldigt tacksamhet. Men du, det är en story som jag vet att du har berättat för mig, när ni skulle få med medicinerna på flyget, och ni skulle inte få ta med alla de här medicinerna. Och det är någon där på McDonald's i kön. Ja. Berätta den här storyn. Ja, just det. Vi skulle ha med medicin, men vi visste inte hur ska vi kunna få med den här medicinen. Vi hade fått tag på en hel massa. Och jag sitter på ett café i Uppsala faktiskt och pratar med min fru. Och så får jag något samtal. Och vi blir väl lite högljudda att man pratar om det här så att folk hör runt omkring. Hur ska vi göra? Få med alla den medicinen. Då kommer en man kommer fram till och säger, du, jag jobbar med det här, så. Och instruerade oss precis hur vi kunde göra för att få med alla det här. Så fick vi med medicin, med alla medicin. Och räddade tusentals människors liv. Ja, det var ju en viktig del av det hela. Men här har vi en bild också. Jag tror det är min fru som står där och opererar med hennes kusin Stefan. Kirurg från Linköping. Mm. Du fick vara med om en förfärlig stund där. Du var på operationssalen. Ja, jag var med för att sätta mig in lite grann. Var jag med på... just en dag på en operationssal som ett australiensiskt team kom och tog över en... Det fanns inga läkare, alla var döda. Ja. Men de kom och tog över en del av ett sjukhus. Och där fick då doktor Stefan operera. Och jag fick komma med och bara för att... Assistera? Se det. Jag bara tittade in egentligen. Men det var en väldigt speciell syn. Det var så två operationsbord. Och på den ena hade de öppnat skallen på en person och höll på och satte in någonting, och på den andra höll de på och sågade av ett inflammerat ben på en annan. Som var amputerat barn, ja, precis. För att rädda livet på dem. Precis. Men ni räddade människoliv? Ja, och det är det här som jag tycker är så underbart när vi tjänar Herren. Visst, vi vill predika mer. Vi vill att människor ska komma till tro, och det gör vi. Vi vill ha bibelskolor. Men det här är ju också en gudstjänst. Ja. Det är ju det här vad Jesus säger. Vi ska gå till dem som har mest behov. Så för mig är det lika stor gudstjänst att betjäna människor på det här sättet. Tony, vilket liv du har levt. Men du, Tony, det slutar inte med... Sen kom det en katastrof upp i Pakistan. Jag tror vi också har bilder från det här. Det var ju... En jordbävning, va? Det var en jordbävning. Här ser vi en man som sitter framför. Han sitter framför sitt hus. Jag pratar med honom. Eller sitt hus. Det som en gång var hans hus. Och där under ligger människor? Det är möjligt. Inte just där. Men jag var ju med om en väldigt speciell upplevelse också. Jag stod på ruiner av ett hus. Och det är alltså uppe nu i Kashmir. Den delen av... Där väldigt mycket av IS finns också. Ja. I Balakot, en mindre stad som var nära epicentrum av den här jordbävningen. Och jag stod alltså uppe på några ruiner och tittade och kanske fotade. Så frågade en mig, vet du vad du står på? Sa han. Nej, sa jag. Du står alltså på det som var en skola. Under dig ligger 300 barn. Nej. Begravda. 300 barn. 300 barn. Alla som var i skolan hamnade under rasmassorna. Oj.
Men då fick vi betjäna ett kristet sjukhus som fanns där uppe. Okay. Och det var rätt förfulla egentligen, men de fanns uppe bland bergen. Så vi också tog med läkarteam. Och hela sjukhusbyggnaden, flera byggnader egentligen, det var de enda som stod, det hade någon spricka på dem, men de stod oskadda medan allt hade rasat omkring där då. Tony, orkar man bära sånt här? Man har sett sånt här, hur hanterar du det här när du kommer hem? Jag tror så här att jag tror de flesta människor upplever på samma sätt. När du är i det, ja, då är du i en bubbla. Du är ju inte professionell på ett sätt, men ändå du går in i en roll. Och det har inte varit några som helst problem för mig. Och jag har ju sett saker som är, inte minst i bandage, som är fruktansvärda. Men man tar ansvar för det. Vi har en bild här också. Vad är det här för någonting? Nu är vi uppe i Pakistan. Vi åkte dit en andra gång också för att hjälpa byborna som hade förlorat hela sina hem. Ja. Och vi tog fram faktiskt de här tälten. Åkte upp i byarna för de som inte hade någonstans. Det är ju det här Guds barmhärtighet. Den är stor. Den gäller ju muslimer, hinduer, var den är, så vill vi hjälpa människor. Ja. Och det är ett underbart hjärta som blöder för människor. Och du har haft allt det här. Ja, vi får en förlängd arm helt enkelt bara på och Guds hjärta. Vi ska få alldeles strax en sång till här. Och sen ska du få ge ett ord till. Och sen ska vi sluta lite med ditt sista projekt nu som du håller på med nu då. Ett stort land som heter Kina, där du arbetar nu en del. Och vi ska höra lite om vad som händer. Många undrar, vad händer i Kina? Och du kommer berätta lite grann om det. Vi går mot avslut och ska vi gå in i förbön sista timman. Så dina bönämnen kommer att bes för allt du kommer. Men vi ska få ett ord från Tony som ska ge dig direkt in i ditt hem. Alldeles. Men först får vi en liten sång här. Tror jag i alla fall att vi får en sång. Det kommer en sång. Som jag upplever väldigt vitalt i det kristna livet. Och det handlar om bön. Bara några korta ord om bön. Jag vet att den församling jag kommer ifrån och många församlingar idag inför det nya året tar några extra dagar
i bön. Och på något sätt så är det ändå, när vi talar om mission, det är egentligen grunden för allting. Det du fått höra om ikväll, det kanske vi kommer ut och vi ser stora resultat, för att vara med om mycket skörd, men grunden till det är jord i bön. Kanske har människor för många år tillbaka som har bett, som har trott och har sått en säd i bön. Väldigt kort bara, man kan tala mycket om bön, men tre olika saker som jag skulle vilja nämna. Det första, det är den här intima gemenskapen med Herren. Vi kommer inför honom för hans skull, för att lova honom, för att prisa honom, för att ära honom med allt vad vi har. För hans skull, inte så mycket för våran skull. Det finns ett ord i Jakob 4:8 som säger väldigt kort: närma er Gud så ska han närma sig er. I en gammal översättning står det lite vackrare uttryck, tycker jag. Nalkas Gud så ska han nalkas er. Vi kommer inte stormande fram till honom, liksom viftande, här kommer jag. Utan vi nalkas honom med stillhet, med vördnad, med tacksamhet. Då ska han nalkas oss. Jag tror att det är på något sätt grunden i bön. Att vi kommer för hans skull, för att tillbe, för att ära och visa vår tacksamhet för honom. Det finns så många ord, inte minst i Psaltaren, om tacksamhet till Herren. När vi kommer i hans gårdar med tacksägelse, med tacksamhet. Den andra delen i bön, det står i Matteus 7 bland annat, om att vi kommer, vi söker Herren, han ska låta sig finnas, och vi knackar på. Eller som jag tyckte det lät när den nya översättningen kom, det stod bulta. Jag tänkte, varför står det bulta? Det knackar, det räcker väl. Men det ligger faktiskt någonting i det där. Ibland så kommer vi inför Gud och vi bultar på, därför att det finns ett stort behov i vårt liv. Det kanske finns till och med en desperation. Gud, jag behöver dig, jag behöver ett bönesvar. Och du kanske sitter där hemma, det är säkert flera av er förstår det. Många har hört av sig hit in under kvällen. Och du har stora behov. Du kanske är sjuk, du kan vara relationsproblem. Det kan vara så många saker där vi behöver ett ingripande utav Gud. Då säger Herren så här att bulta, jag ska öppna dörren. Och du vet att Gud, han backar inte för någonting. Han gömmer sig inte bakom dem, han finns där. Och när du bultar på den här dörren i bön med dina behov, hur stora, hur små de än är, så finns det någon som öppnar dörren. Och det är Herren själv. Herren, Fadern, Sonen öppnar den här dörren. Han slänger inte igen den, du behöver inte sätta foten emellan. Utan han öppnar, så står han med öppna armar. Gud finns alltid där. Han gömmer sig inte, han drar sig inte tillbaka. Gud är mäktig, hans kärlek är så stor. Han finns alltid där. Vilka problem, vilka svårigheter du än möter i ditt liv. Han finns där ikväll, även just nu för dig. Så bered dig på att bara förena dig, att vi förenar oss med dig i bön för dina behov ikväll. Den tredje saken, jag ska avsluta med det, jag har kallat för ett äventyr i bön. Och det är när vi går utanför våra egna behov, så att säga, våra egna väggar, och vi vänder oss ut till världen. Och det kan vara, bön kan vara ett äventyr. Du kan vara en bönemissionär. Du kanske inte kan resa ut. Du kanske inte har de möjligheterna. Du kanske känner att, vad förmår jag? Det finns någonting som du förmår. Och det är att bedja. Att vara en förebedjare. Att be för vårt land. Att be för situationer i vårt land. Med din bön kan du färdas över hela världen. Det kan vara ett böneäventyr. Du kan vara med i bön och släcka bränder i Australien. Du kan vara med i land efter land. Därför att den som bor inom dig, den som bor i dig, är större än den som är i världen. I din ande så kan du göra så mycket mer än vad du förmår med dina normala, så att säga, förmågor. Därför att Guds ande bor i dig och han bor i mig. Så med Guds ande, i den heliga ande, ledda av den heliga ande, så kan vi gå ut över hela världen. Vi kan starta som lärjungarna i Jerusalem, där vi är. Sen kan vi gå vidare ut i världen. Bönelivet kan bli ett äventyr. Du kan vara en bönemissionär som rör dig över kontinenter. Bara vara öppen. Sök Gud, sök den heliga ande om ledning. Han har lovat att leda oss när vi ber. Och utifrån det sen
så går du vidare och så kan du stå i bön för så många saker, till och med för nationer och alla möjliga situationer. Men nu, som vi sa, så förstår vi och vi vet att många av er sitter där hemma och ni har stora behov. Men vi har en stor Gud. Vi har en stor Gud. Vi tror på en stor Gud. Och vi tror på hans son Jesus Kristus som har kommit för att frälsa, för att hela, för att lyfta upp, för att rätta till, för att ställa till rätta. Vi har en underbar frälsare som är så stor av nåd, som är så stark i allting. Och hans kärlek pulserar, det flödar ut. Så vi ska gärna, vill gärna be för dig och det kommer fortsätta under kvällen att be. Men innan vi ber för sjukdomar och annat så kanske du finns där och du har inte tagit emot Jesus i ditt hjärta. Du kanske kom in och såg det här programmet. Du kanske har haft intresse av kristen tro och så vidare. Men du har inte avgjort dig för Jesus Kristus. Jag vill bara be en bön för dig. Jesus älskar dig så mycket. Han känner ditt liv. Du behöver inte gömma dig för honom. Utan du kan just nu ikväll öppna ditt hjärta och ta emot honom. Det kan vara början på ett totalt förvandlat liv. Ett liv i frid med Gud. Så att om du vill så får du gärna knäppa dina händer. Och så vill jag be en bön för dig just nu. Fader, jag tackar dig för den eller de herre som vill öppna sitt hjärta för dig. Jag ber i Jesu Kristi namn att du ska komma dem till mötes just nu. Du ska förlåta för synd. Du ska rena. Och du ska göra allting ut som du har lovat i ditt ord, Herre. Låt dem få uppleva just nu din närhet, Fader. Tack att du förlåter. Tack att du kommer dem nära. Tack att du, Herre, just i denna stund blir deras Herre och deras mästare. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack ska du ha, Tor. Ett fantastiskt ord om bön. Nalkas Gud, han ska nalka sig. Vilket ord. Att när vi kommer till honom frimod så kommer han frimod till oss. Mm. Gud barmhärtighetens Gud, vi har talat om det idag. Och vi har talat med en fantastisk missionär här idag. Om vad han har gjort, varit med om, olika platser i världen. Men Tony, nu är du pensionär. Ja. Säger de. Ja, de säger det. Slutar du nu då? Liksom, men du fortsätter, jag har hört. Ja, men det finns ju inget stopp på det sättet. Nej. Nu jag tror vi har någon bild här. Ditt nästa land nu, där du håller på att engagera ganska. Och du, efter Indien så flyttar du faktiskt till Kina, eller ja, vi bor i tre år. Tre år bor ni i Kina efter det. Så du har varit i Ryssland, du har varit i Kirgizistan, du har varit i Moskva, du har varit i Indien och varit i Kina. Och här har vi det nya moderna Kina. Just det. Tror jag vi har en bild på här. Och det här är kanske Shanghai, kan det vara det? Känner jag. Ja. Ute på det finns ett ännu högre hus, jämte det största. Ja, det är ju stora, höga byggnader. Och här har vi underbara bilder också. Lite mer traditionellt utifrån bergen. Ja. Utifrån bergen, ja. Och här har du fått vara i tre år. Kan du berätta för oss? Jag vet att man kan inte berätta i Italien eller Kina, det är lite känsligt. Men berätta för oss, vad händer i Kina idag? Ja, jag skulle kalla det för att det pågår en, mitt uppe i svårighet så pågår det en stilla väckelse. Ja. Det är inte som en stor flod, men det är ständigt människor kommer till tro, människor kommer till tro. Inte minst i storstäderna. Jag tror vi har här också en underbar bild. Ja. Det är avslutningen av en av våra bibelskolor som vi har haft här. Ja. Ja. Vi har haft bibelskolor på fem olika ställen. Fem olika ställen. Under de här. Och det är många som har gått den bibelskolan. Det är många, ja, du ser det. Det är stora. Är hungern stor i Kina? Den är väldigt stor. Folk är desperata. Och människor kommer till tro hela tiden. Det är ju ingenting som vi, så att säga, det sköter de själva, man säger, församlingarna. Här har du också en härlig bild. När du... Det var den första bibelskolan där. Det går inte att ta fel på glädjen. Jag var med faktiskt där. Ja. I den bibelskolan och glömmer aldrig den bibelskolan när de la sina fingrar på en karta och bar för kartan i slutet där, för Kinas land, i Qian. Tony, vi ber för Kina och vi tror att Gud håller sin hand över Kina. Tack Tony att du kom hit idag.
Tack. En ära att ha det här. Roligt. Alltid roligt. Och god vän. Och vi är underbart med vänskap. Och vi önskar allt gott. Hälsa Inger, hälsa dina barn, hälsa alla i din familj. Och programmet är ju inte slut än, som du vet. Vi har en timme kvar. Och där vi också kommer be nu för gå in i speciellt i förbön för de som har skickat in sina bönämnen här. Så knäpp inte av tv, bara fortsätt vara med. Vi kommer få lite musik alldeles strax. Kristoffer kommer vara här också med och hjälpa oss i bön. För alla er som lider där ute nu och som kämpar en kamp. Så finns det människor här som vill vara med och stå med dig i bön. Och kom ihåg, Gud är barmhärtighetens Gud. Det kommer ett fantastiskt år i ditt liv. Våga inte tänka någonting annat, utan tro Gud om att det bästa året ligger framför. Gud välsigna dig. Nu får vi lite musik. Då går vi in i sista timmen. Och vi har ju haft en sån fantastisk färg. Jag har varit suttit i kontrollrummet och bara lyssnat på Carl Gustav och Tony. Alltså jag älskar ju sån här väckelshistorier. Det här som vi fått höra om tåget, missionen i Ryssland och i Kina. Det här har ju verkligen förvandlat världen. Och tänk att vårt land får sända ut missionärer. Och jag har en bön. Det är att Sverige ska få bli ett land som sänder ut fler missionärer en tid som kommer än vad vi någonsin har sänt ut genom vår svenska historia sammantaget. Jag tror att vi ska sända ut missionärer, och jag tror att kanske du är en missionär. Kanske en missionär som ska, eller en som ska bli missionär. Fråga Herren om det. Jag tror att Gud vill resa upp människor. När det kommer en väckelse, då sänder också Gud ut. Gud kallar oss att gå ut. Han kallar lärjungarna att gå ut till mission. Vi slår upp det, hörni. Vi ska ta och be här ikväll nu. Och det kommer in bönämnen. Men innan vi går in i bön så vill jag bara dela två korta saker här. Eller en kort sak. Vi får se vad som händer här. Jag har inte så mycket planerat faktiskt. Och det är för att jag vill att vi ska få tillsammans känna in andens smörjelse och ledning ikväll. Men få med mig här då bara. Sist till Apostlagärningarna. Jag bara läser här. Det är Jesus, det är kapitel 1. Det är precis där Jesus far upp till himlen. Och han har alltså dött på korset. Han uppstod på tredje dagen. Och sen så var han med lärjungarna i 40 dagar. Och sen så var det 10 dagar som de var i bön innan anden föll på pingsten. Och mot slutet av de här 40 dagarna, eller till och med det så att den 40:e dagen, va? Då står det så här i vers 6 då. När de nu var samlade så frågade de honom: Herre, är tiden nu inne för dig att återupprätta riket åt Israel? Han svarade dem, och de är ute och cyklar fortfarande. De tänker nästan fortfarande politiskt. De förväntar sig någonting annat här. Eller kanske inte politiskt. Men de förstår inte Jesus i alla fall fullt ut. Ännu. Men så svarar han dem så här: det är inte er sak att veta vilka tider eller vilka stunder som Fadern i sin makt har fastställt. Men när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem och Judeen och i Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Så står det så här, att då han hade sagt detta så såg de hur han lyftes upp och ett moln tog honom upp ur deras åsyn. Medan de såg mot himlen dit han for upp, se, då stod två män i vita kläder hos dem, det är alltså änglar. Och de sade: ni män från Galileen, varför står ni och ser upp mot himlen? Denna Jesus som har blivit upptagen från er till himlen, han ska komma tillbaka igen på samma sätt som ni har sett honom fara upp till himlen. Och den dagen väntar på att ni ska få se honom komma tillbaka på samma sätt som vi lärjungarna såg honom fara upp till himlen. Det ska bli mäktigt. Kanske att du och jag får se det. Vem vet när den dagen kommer? Kanske nu? Eller om några dagar? Eller om lite längre tid? Vem vet? Men till dess så har vi alltså en missionsbefallning som kommer i Matteus 28, men också här. Och det jag vill bara säga till dig här, det är när Guds ande faller, då får vi kraft. Tänk lärjungarna,
De har alltså gått med Jesus i 3 år. Han har lärt dem allt han skulle lära dem. De har lärt sig allt han kunde lära dem, och de har fått se honom göra under och tecken och mirakler. Alltså vem skulle inte vilja gå med Jesus i 3 år? Förstå. Få sova med honom där, de sover i gruppen när de är ute på bergen och sådär, va? Och liksom äta med honom, ställa honom frågor och sådana saker. Och se honom predika, se honom göra bröd under. Och få vara med. Tänk att du hade fått vara den som fått vara med och dela ut bröd under, va? Se honom gå på vatten. Och tänk inte bara det. De får själva vara med om mirakler. De själva driver ut onda andar. De själva predikar. De själva botar sjuka. De har fått med om otroligt mycket saker. Men Jesus säger att det räcker inte. För att de måste få den helige ande innan de kan bli hans vittnen. Men när den helige ande kommer över, då ska ni få kraft att bli mina vittnen. Och här kommer det som också vill säga om mission. I Jerusalem, det är där de är. Det är lokalt. I Judeen, det är lite runt i närområdet. Judeen, eller Samarien, det är alltså i den här tiden i alla fall, så är det grannlandet. Och till jordens yttersta gräns. Mission, det är alltså både nära, det är lokalt, det är runt omkring och det är till jordens yttersta gräns. Och från jordens yttersta gräns till det som är runt omkring, till det som är nära, till det som är lokalt och till det som är här. Mission sker överallt. Och det måste du och jag tänka. Mission sker överallt. Lokalt och ut. Och ut och lokalt. Jag vill bara skicka med dig. Jag ska ta lite mer sen också här. För att se hur det blir med bönen. Och vilka böner som kommer. Så jag har lite mer förberett några ord som jag tror att Gud vill dela med sig av. Men vad tänker på det här nu när vi har hört om mission. Amen. Hörrni, vi ska be. Och det kommer till många bönämnen. Och tacka dig som skriver in också. Och också fall uppmuntran. Och vi ber och... Jag vill nu att ni inte bara ska se på mig när vi ber, utan vi tillsammans ber, att vi tillsammans går inför Herren. Och jag kan också bara säga här att här på Facebook som jag har på den här paddan här, då ser ni det som ni skriver. Ni kan skriva in, kommentera, ställa frågor, skicka in bönämnen. Om någonting händer också, så bara vara med och berätta vad som sker, vad ni upplever, om Gud berör er. Så är vi tillsammans. Och det trillar in bönen. Också om du har kanske vill vara anonym eller så kan du smsa. Du måste ha Facebook. Smsa in till telefonnummer 72721. Då skriver du först bön i ditt meddelande. Och efter det så skriver du ditt bönämne. Då kommer det till den här lilla rackaren. Här kommer det till mig, så kommer det som mail då, fast det är att du har smsat. Och det kommer inte in en hel del ikväll. Så vi ska... Ja, det kommer inte in jättemycket. Oj, ja, okej, okay. Så vi ska helt enkelt be. Det har trillat in många bönämnen, tack Jesus. Men vi ber och vi förväntar oss att Gud är här, va? Vi förväntar oss att han är, det är hans löften. Han är med oss varje dag. Vi var välkomna honom just nu, där du är där hemma. Och så ställer vi oss inför Jesus. Stillar oss inför honom. Du kan blunda om du vill. Höj volymen så att du hör och är med. Men vi fäster vår blick på Herren Jesus. Även om du tittar så sätter vi vårt fokus tillsammans nu. Tillsammans upp mot Herren. I många tider så har människor sökt sig till andra saker. De vill ha snabba lösningar. Men Moses... Jag bara säger det för att det här bara slog mig. Jag har inte tänkt säga det, men jag tror att det här är till någon eller till några. Därför studerar jag det här just nu. Men jag bara ser guldkalven framför mig. Och kanske att det är någon av er som tittar som har skapat er en egen gud av det som ni har. Och det som hände när Israels folk byggde guldkalven. Du kanske inte läst om det, men så var det att Mose gick upp på berget för att få 10 Guds bud. Och gå in i ett nytt förbund med sitt folk. Gud gick in i ett nytt förbund med sitt folk i Israel. Och Gud kom i en extrem kraft av blixtar och dunder. De hörde en kraftig röst från berget, från molnet, från himlen.
så gick inte att tveka om att Gud var med dem. Och de har precis gått ut ur Egypten, de har precis gått genom vatten som har klyvt sig, mirakulöst, kraftfulla mirakler. De har fått se vattnet falla tillbaks över deras fiender, de har letts på dagen av en molnstol och om natten av en eldspel som gick före dem och framför dem. Extrema mirakler. Men när Mose är uppe, han är bara borta några dagar, så samlar han ihop alla sina ägodelar och gjuter en guldkalv, en avgud. Och säger att den här kalven, det var den minsann som ledde oss ut ur Egypten. Här är den. De orkade inte vänta på Herren och de ville hellre ha någonting som de själva kunde ta på och själva kunde kontrollera. Någonting som de själva ägde. Något som de själva hade gjort. Men sån är inte Gud. Vi kan inte äga honom. Vi kan inte kontrollera honom. Men vi kan lita på honom. Men jag vet att du ska lita på Jesus ikväll. Kanske har du gjort dig en kalv. En guldkalv. Jag bara ser den bilden. Därför jag vet inte vad som händer där hemma hos dig eller just nu. Men jag ser en guldkalv verkligen. Och vi ska inte ha andra avgudar. Vi ska inte bygga någonting som vi kan kontrollera. Vi behöver släppa kontrollen. Och ge all kontroll, all vår makt till Jesus Kristus. Och han ger oss någonting som är så mycket bättre. Så mycket mer värdefullt ger han till dig och mig. Hans liv. Han dog för dig och mig på korset. Våra synder, all vår smärta, all vår skuld, allt det som gör ont, all ångest skulle tvättas rent. Spikades upp på korset, hans blod rann och det försonades. Och Jesus uppstod efter 3 dagar i härlighet till ett evigt liv. Han är ju av evighet, men han krossade dödens makt och du och jag får leva i det. Jag tog emot Jesus. Så får vi leva i hans välsignelse, i hans frid. Vet du, det första som han säger till sina lärjungar när han möter dem efter hans uppståndelse, det är frid vare med er. Han kan välja mellan tusentals saker att säga, men han säger är frid. Det vill han ge dig och du kan ta emot Jesus Kristus just nu. Du kan be efter mig i så fall, bara säg Jesus. Nu kommer jag till dig. Jag vet kanske inte allt vad jag har gjort. Jag har ju vet vad jag har gjort en del saker. Men det är bara så mycket som är så jobbigt. Men jag kommer till dig med allt jag är. Och jag vill ge dig allt. Bara skjut över allt på Jesus just nu. Och Herre, jag ber att du förlåter mig mina synder. Tack att du älskar mig. Tack att du dog för mig på korset. Att du dog för mig. Du tänkte på mig när du blödde, när du dog, när du uppstod. Jag ber att du förlåter mig nu och jag tackar dig att du förlåter mig. Att du gör mig helt ren och helt fri i dig. Nu bjuder jag in dig i mitt liv. Jag gör dig till Herre. Jag ber dig om hjälp att bli min Herre. Hjälp mig att ge mitt liv till dig Jesus. Ta det. Jag vill inte längre ha det själv. Jag vill ha det liv som du ger mig. Tack att du älskar mig. Tack att du är min vän. Tack att du aldrig lämnar mig. Jag vill hålla dig i min hand nu och för evigt. Och höra din röst. Och gå med dig. Och följa dig. Jag ger mitt liv till dig. Jag älskar dig Jesus. Tack Jesus. Amen. Nu ber en sån bön av hjärtat. Då har du tagit emot Jesus och han förvandlar ditt liv. Och du är därmed frälst. Så lätt är det. Så lätt är det. Amen. Vi ska be vidare. Och jag börjar upp. Nej, vi börjar här nere faktiskt. Jag ska på Facebook precis här nu. Tack Jesus. Här är en som anger som ber om tungotal och profetia. Det är alltså Guds gåva. Och
Vi ska tala om det. Kort. Vi ska höra på en kort undervisning först här. Men sen vill jag tala med dig innan vi går in i bön här. Men vi ska be för er som vill få tungotal och profetians gåva. Och jag ska berätta någonting kort om det. Vi ska höra på detta just nu. Men var med, var beredd. Vi ska förlösa tungotal över dig just nu. Allt i vårt liv finns i Jesus. Och jag vill läsa ett av mina favoritbibelord till dig. Och det är Galaterbrevet 2 och 20. Och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och utgett sig för mig. Det här bibelordet är så kärt för mig utifrån en av tillfällena då Gud visade mig att våran uppgift är faktiskt att bara fokusera på att Jesus är i oss. Och det är det enda vi behöver. Vi behöver ingenting annat i vårt liv än att veta och vetskapen om att han bor i oss. Och det liv det vi lever här på jorden, det räcker med att vi har fokus på honom genom hela våran dag. Och det ger kraft och styrka. Och på ett sätt kan vi ju säga att vi har ju dött bort från vårat liv och vi har satt Jesus på våra hjärtans tron. Och det är han som lever vårt liv i vardagen, vad vi än gör. Och det enda vi behöver göra, det är att lovsjunga och prisa honom som en bild av att vi är i det himmelska, satta med honom. Och sen är det han i oss som går runt och gör verken här på jorden. Och när vi verkligen förstår och får tag i det så försvinner all strävan och all slags oro försvinner. För vi vet att det är han som gör sitt verk genom oss. Så jag vill uppmuntra dig att verkligen på ett positivt säga att du har dött bort från ditt eget och det är Jesus Kristus som lever i dig. Gud välsigna dig. Amen. Tack Jesus. Hörrni, vi ska tala om tungotal, för det kommer upp som ett bönämne. Och då ska vi be om det. Tungotal är en fantastisk gåva. Jag älskar tungotalet. För mig, jag bad om att få det i ett halvår, om det till var 1,5 år. Under lång tid. Och för mig var det så här att jag började känna att det fanns något på tungan, men jag släppte inte ut det. Och jag förväntade mig att det skulle komma en sorts kraft, att det skulle befalla i anden och att det skulle verkligen, det skulle bara flöda upp över mig bara så där och poppa upp. Som det kan göra ibland. Kanske du har varit med om att det var så för dig att tungotal bara pang, boom, kom, vrop, så här så bara kommer halleluja. All tungotal. Så var det inte för mig. Så det är olika. Vet om att det kan vara olika. För mig så fick jag bara egentligen börja. Helt enkelt. Och så var det några, jag var på förbön jättelänge, eller massa gånger så här. Till slut så var det någon som sa så här, det var två killar som bad för mig, som var ledare. Och jag var tonåring, så sa de, men du Kristoffer, rör bara på tungan och på munnen, på läpparna så här. Och tryck ut luften som man ska prata, mens vi ber. Och så gjorde jag det, och så kom det, saki naraki, siki narakana shibiranasa. Det kändes inte så andligt, men det kom någonting. Och de bekräftade mig och bara säger så här, Kristoffer, du har ju tungotal. Och jag behövde det för att själv bara förstå att jag har det. Jag förväntade att det skulle komma massa kraft och eld och såna här saker, men det gör inte alltid det. Det är olika, men Gud fördelar anden, fördelar sina gåvor, gör det på olika sätt. Och jag tror att han vill ge dig tungotal. Jag tror att alla kan få tungotal. Och det beror på min tolkning av första principiet 12, att han ger dem efter behov. Vi kan tala om det en annan gång. Men jag tror att du ska be frimodigt om heligans gåvor och om tungotal. Vad är tungotal? Jo, det är ett andligt språk för dig som inte vet om det. Det kan vara änglars språk, det kan också vara en del som har tungotal talar finska, talar hebreiska eller något annat språk. Det var en tjej som fick tungotal och spelade in det och skickade in till någon form av språkinstitut. Och de hittade att i hennes tungotal så var det ett antal olika språk som mixades om vartannat. Och ett språk som de hittade i hennes tungotal var så här antika, medeltida franska. Så att det är många olika typer av språk.
För mig så kan det växla mellan olika språk beroende på vad jag ber in i. Men det kan också vara änglars språk, det kan vara himmels språk. Så det kan vara olika språk helt enkelt. Ibland är tungotalet till för andra. Att du får ett språk som kanske är finska. I min kyrka så var det för ett år sedan så var det några från USA som var i vår församling och delade med sig lite grann, undervisade och bad. Och så var det en av dem som bad för en kvinna som var finsk och hon bara talade tungor. Och den här kvinnan då vände sig om och säger, men kan du finska? Nej, hon kunde inte ett smack, hon kunde inte ett ord. Men hon bad tungor och det blev finska. Ibland så ger man tungotal och det ska uttydas. Och ibland får en annan uttydningen och ibland så får man själv uttydningen. Så det är något, en profetia så kommer det tungotal först som sen ska uttydas. Men tungotal kan också bara vara för mig själv. Min ande byggs upp och som jag gör, jag ber ofta i tungor. Och sen går jag till svenska och så går jag tillbaka till tungor. Om inte jag inte vet vad jag ska be om, då börjar jag på att be i tungotal. Och sen så kommer mina vanliga böner. Och ibland så ber jag i tungor i en timme i sträck. Det är olika, men det finns en sån kraft i att be i anden, att tala tungor. Och i första Korinthierbrevet så står det så här att, nu ska vi se, att man talar hemligheter med Gud. Nu ska vi se om jag hittar det här bara för den skull. Nej, jag hittar inte just nu, vi ska inte ta tid med det. Men det står i alla fall att den som talar ett tungotal talar hemligheter med Gud. Det står i 1 Korinthierbrevet 14. Läs det. Vad heter det? Så det är din ande som talar hemligheter med Gud. En del säger eller tror att det är något enkelt språk, att det är bebisspråk. Alltså bara så gaga och bla bla, så att det är intimt barnspråk. Det kanske kan låta så, men jag tror att tungotal, i och med att man talar andra språk, så talar hemligheter med Gud. Så jag tror att det är verkligen djup teologi, att det är avancerat och det är verkligen en kraftig bön. Så tro inte att du bara ber nonsens när du blir tungare. Tro det som är sant. Hemligheter med Gud. Andens hemligheter. Det är kraftfullt bönespråk. Om vi ska bara be, jag börjar be att Herren förlöser dig just nu. Du som vill ta emot det, bara ta emot just nu. Vi vill göra som man gjorde, nu hörde vi Tony som var med under Jesus-rörelsen. Och där undervisar man om att dels kunde Gud komma med kraft, och det kanske är en del av er som känner kraft just nu. Annars så kan du bara säga efter mig, du kan härma tungotal. För det är ändå ett språk, ett bönespråk. Och så härmar du det, och sen så kommer du in och så kommer det börja flöda i ägget. Sätt igång det. Så att det här har man gjort i stora veckor så tidigare, och vi kan göra det nu också. Att du bara följer efter, talar efter mig och säger det som jag säger. Och sen så gör det till ditt eget bönespråk. Och sen så kommer du märka att när du sätter igång den kanalen så kommer det komma ut egna ord. Och jag vet inte vad mitt tungotal handlar om, men det är någonting i alla fall som Gud vill att vi ska be om. Och därför kan du frimodigt be om det. Men du gör också för att du sätter igång din egen kanal. Eller så är det så att, så antingen gör det, eller så kan du bara, om du känner till liksom att du har någonting på dina läppar som vill komma ut, så bara rör på läpparna. Så du börjar prata, tryck ut luft, så kommer det. Så du ska börja prata. Det bara kommer ord, men du måste ändå använda, aktivera tungan, stämbanden. Så funkar det med tungotal också, du aktiverar det. Så nu gör vi det och förväntar oss att Gud kommer med tungotal. Tack Jesus. Kinarashikinara. Jag tackar att du förlöser tungotal just nu, de som vill ta emot det. Sitt inte bara kolla på det. Har du tungotal så be tungotal. Nu ber vi att människor ska få tungotal. Det finns de som tittar just nu som längtar efter det. Så ni som har det, bara tala i tungotal just nu där hemma. Kinarashikinara. Kinarashikinara. Kinana shakinana, kinana shakinana, kinana shakinana, kinana shakinana, kinana shakinana, kinana shakinana, kinana shakinana. Tack Jesus.
Får du egna ord, säg ut dem. Får du inte det, så bara säg efter mig. Så kommer det komma. Kinnara shakinnara. Kinnara shakinnara. Tack helige ande, du förlöser tungotal just nu. Bara fortsätt. Kinnara shakinnara. Tack att du kommer med tungotal just nu. Förlöser, fördelar över var och en som längtar. Vissa har bett om det i åratal. Tack att du bara kommer förlösa. Och så ber om frihet. Där Guds ande är, där är frihet. Kinnarna, shakinnarna. Du som vill ha tungotal, sluta inte. Utan bara be vidare. Och tala ut det. Ta ett steg i tro nu. Du kanske sitter och väntat och väntat och inte vågar. Men nu tar ett steg i tro istället. Vi aktiverar det. Du har fått en nyckel. Du har fått en helig ande. Och vi aktiverar det. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Vi tror att Gud kommer att beröra just nu. Tack att Herre, du berör människor. Heliga ande, du kommer. Hadana sakina rabana rakina rawa khasha ta haboma radana khaga madana seti kya wadara shi. Vi älskar dig Jesus, hyllar dig och tillber dig endast dig. Ahan malaham hala khashi ba habasa. Heliga ande. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Jesus. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Heliga ande. Jag bara ber att du berör människor där hemma just nu. Många ber om helen. Vi får se vad vi hinner be för med. Men du berör människor just nu. Att du kommer med din smörjelse, Jesus. Förlöser din eld. Var och en som tittar just nu. Du ser varje behov, Herre. Du ser varje bön som har betts ut. En del har ropat ut sina böner i nöd och bett länge, men du kommer. Och ni där hemma, tala i tungotal just nu. Jag bara ber i anden just nu där hemma. Tala ut det högt om du vill. Kinnarna, shakinnarna. Och du som inte har fått den, bara våga fortsätta säga efter mig. När jag slutar och ber andra saker, så då ska du ändå fortsätta att be samma sak som jag bad just nu. Och aktivera ditt tungotal. Sen kommer det komma ditt eget. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Bara fortsätt. Kinnarna, shakinnarna. Tack älskade Jesus. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kinnarna, shakinnarna. Kera kada banashi. Hanar hanra kinnare ginasha. Bara fortsätt där hemma just nu. Och stressa inte, utan bara lyft din blick upp på Jesus. Kinnarna, shakinnarna. Halleluja. Släpp all press, släpp all ångest. Du kan bara slappna av i din kropp. Och älska Jesus. För allt han har gett oss. Kinnarna, shakinnarna. Halleluja. Jesus, Jesus. Och det är någon som har ont i hörseln i höger öra. Så där det är kraftig till. Så bara ringer och ringer. Och det har varit värre, alltså jättejobbigt de sista tre dagarna. Och vet du just nu, bara lägger din hand på ditt huvud. Och liksom, inte bara på örat, men runt hela. Så bara förlöser vi ett helande. Att Herre, du griper in i det här örat just nu, Fader. Du helar det. Och vi näpser den här tinnitusen. Det ska gå och aldrig mer komma tillbaka. Det ska återställas ditt öra. Tinnitusen ska lämna ditt öra så som det var från början. Det som Gud hade tänkt ska vara. Det ska fungera ännu bättre än när du föddes. I Jesu namn, du ska vara fullständigt helat. Fullständig hörsel i båda öronen. Också haft lite försänkt och lite blurrig hörsel på andra örat. Men du ska höra friskt just nu. I Jesu namn, och alla medmän där hemma säger amen. Tack Jesus. Kinnarna balasha. Halleluja, tack Jesus. Och bara
bara be vidare i tungotal just nu där hemma. Det är också du som ber om tungotal, så ber vi om det. Och vi ska be för en Lindas mans rygg, den ska bli hel. I Jesu namn, vi ber om det. Amen. Vi ber för genombrott i Elsas liv. Och ska du komma med en helig andes eld över dig. Bitte säger, be för min familj. Vi ber att Herren kommer med kraft över familj just nu. Och du ställer en änglar mitt i hemmen. Och du reser upp en lovsång i hemmen just nu. Och de som ber om det, så reser du upp en lovsång just nu i Jesu namn. Halleluja pappa. Helig ande kom. Halleluja, halleluja. Vi ska be för frälsning i familjer. Och det är många som har ropat länge. Och vi ber att Herren kommer. Herren kommer. Torra ögon ska helas i Jesu namn just nu. Herre, du bara griper. Du bara går runt med dina änglar och förmedlar helande. Och du kommer i din ande och förlöser helanden i Jesu namn just nu. Amen, amen. Torra ögon, det är en till rygg. Och det är en till rygg igen. Det är mycket ryggar som du rätar upp just nu. Mycket bön om ryggar. Tack Fader. Halleluja. Halleluja. Det är en man som är snart 80 och brukar ramla och slå sig. Och vi ber att du ska ge honom balans och styrka. Och också att du skulle frälsa honom för ditt bönen. Han ska bli frälst i Jesu namn. Tack Fader. Halleluja. Vi ber för Maud som är dålig. Hon har ont i magen. Okej. Jag får bli som mig. Maud, om du tittar, eller om du också tittar som inte är Maud, men du har också ont i magen, så lägg din hand på magen just nu. I Jesu namn. Just nu så får du ett helande. Det ska vi be för specifikt. Jag ber för allt annat, men det här ska vi ta lite större tid för. Vi näpser den smärtan just nu. Lägg handen på där. Och du återställer allting. Och jag ser, jag vet inte om det är just det är någon i alla fall som sitter som ont i magen. Kanske är det du, Maud, eller någon annan. Men det är också någon som har ont i alltså de här fibrerna, de här filter, tarmluddet liksom, det här där de suger upp liksom energin och i maten, det är skadat, ser hur det är brutet och bortfrätt, och Herren ska läka det i Jesu namn. Vi näpser all smärta just nu, den ska gå, näpser smärta. Tack älskade Jesus. Och ni andra som inte har ont i magen, be för det just nu. Ni som har tungotal, vill be om tungotal, ni ska tala vidare i tungotal också. Fortsätt med det, så att ni släpper inte. Ni ska, som vill ha tungotal, ska gå för den gåvan just nu. Amen. Men så vi andra, vi bara ber just nu för de här magarna. Jesu namn, att du sänder din heligandes eld just nu av helande. Du dog på korset för att magar också faktiskt ska bli hela och fungera och vara friska. I Jesu namn. Man ska kunna känna sig mätt. Man ska bli mätt. Man ska kunna känna att matens energi går in i kroppen och inte bara går till spillo. Men du ska kunna äta och bli mätt och kunna känna din kropp faktiskt. Det ska vara så att kroppen suger upp all näring som maten ger. I Jesu namn. Du hade då sagt vårt dagliga bröd giv oss idag. Vi ber också att de ska få känna att den brödet också går in i kroppen. Så du läker magar. Också allt tarmont, allt ont i magen. Det är bara näpser den smärtan. Det ska gå. All form av bitterhet, all rot av bitterhet som kommer därifrån. Det ska näpsas just nu i Jesu namn. Vi bryter av den smärtan. Och du återställer fullt. Och också ber om ett själens helande för i alla fall några av er som ont i magen. Inte om det blir alla, men några av er som ont i magen behöver ett själens helande. Har en koppling med det. Men Herren ger det just nu. Just nu i Jesu namn. Tack Fader. Tack Fader. Tack Fader. Jag ber om upprättelse och sanning in i någon persons liv. Någons personliv behöver också ha sanningen i livet. Det finns mycket lögner kopplat till detta. Mycket trauman och lögner. Men Herren sänder in ljus. Och jag ber om en själens upprättelse för dig. Och Gud kommer ta den på en resa av inre helande också. Inte bara magen, men också själsligt inre helande. Jag vet inte om det är alla, men det är i alla fall någon eller några som också Herren vill ta med in på en sån resa. För att du ska bli fullt upprättad. Ska få känna fullständig frihet. Också någon som har ont i axlarna och det kanske liksom är en press kring axlarna. Det är bara ett ok och det är spännande. Men Herren vill ge en frihet. En lättnad. Du ska få känna att du kan andas igen. Och känna dig glad. Första gången på 23 och ett halvt år. Amen. Halleluja. Heligande, heligande. Vi ber för Nadja.
I Jesu Kristi namn. Amen. Tack Herre att du ger, du ser vad som behövs. I Jesu Kristi namn. Ångest, depression ska gå. Vi bara bryter det i Jesu namn. Tack Fader. Halleluja. Josefin ska bli frälst. Christian ska gå tillbaka till Jesus. I Jesu namn. Vi kallar hem Christian till dig den här veckan. Han kommer och söker honom. I Jesu Kristi namn. Tack Fader. Du bryter tobaksberoende och drogberoende och spelberoenden i Jesu namn. Tackar att du kommer med frälsning till familjer. Du botar reumatism med Jesus. Halleluja. Du ger ekonomi till någon som behöver. Vissa kan inte betala räkningar här, men du ska gå Fader. Du sänder ekonomi. Du sänder arbete. Också i Jesu namn. Helige Ande. Vi ber om en familj där det är skilsmässa på gång. Vi ber om försoning och upprättelse. Du ser vad som är problemet här, men du kommer att upprätta det i Jesu namn. Just nu far, halleluja. Heligande, kallan kallan tjegina rabana barabana manar, så ber om helande från de som är krassliga i Jesu namn. Ännu fler med psykiska besvär som Herren bara griper in och helar. Just nu fader, halleluja pappa. La pappa narabidididinirasha Jesus, det är ett barnbarn på 13 år som har det tungt. Herren, du bara griper in och du tar till den här tjejen i drömmar i natt. Syner, drömmar och visioner. Jesus. Fahima behöver bli fri från ångest. Vi bryter ångesten i Jesu namn. Halleluja. Halakalaridinasha. Halleluja. Jesus Kristus. Sikhina namarasha. Halleluja. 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 En som håller på att bli väckt. Ett par som håller på att bli väckt här. Men Herren, du kommer och hjälper dem med deras psykiska besvär och ekonomin och arbete i Jesu namn. Det är en tjej som är 4 år och har svår leukemi. Fått hjärnblödning och lunginflammation. Du, Melina heter hon. Vi ber för Melina, okej? Okay? Melina, 4 år, har cancer, leukemi, hjärnblödning och lunginflammation. Herren, du bara griper in just nu. Tack Herre att du beskyddar henne på alla hennes sidor. Var med mig och be för den här 4-åringen i Jesu namn. Vi bad för henne igår också faktiskt. Men hon ska bli frisk, okej? Okay? Vi ber om det. Så Melina ska bli frisk från cancer i Jesu namn. Lungorna ska bli friska. Och hjärnblödningen ska stoppas och hon ska få en frisk hjärna i Jesu namn. Återställd hjärna. Amen. Vi ber för Melina just nu. Var med mig och be för Melina just nu. Hon ska bli frisk. Hon ska kunna springa och skratta och gå igen. Helige Ande, kom. Tack också beskydda familjen och trösta dem. Men Herre, du griper in i Melinas liv just nu. Tack att du står bredvid henne och du sträcker ut din hand just nu och helar henne. Bryter av all cancer, all smärta, all oro. Lyfter av henne. Ta in hälsa och liv i hennes kropp just nu. Satans makt skulle brytas över henne. Och Jesu liv skulle flöda. Just nu, i namnet Jesus, vi ber. Amen. Halleluja. Fler som har cancer och vi ber att det ska brytas. I Jesu namn, Fader. Halleluja, pappa. Jesus Kristus, heligande. Halleluja. Gud, han är verkligen här just nu. Jag ber att han skulle komma ännu starkare till er där hemma. Vi bara är i Guds närvaro. Ni som kollar nu också, kommer som nytittare, så se inte bara på, men var med i bön. Var med i bön. Var en dyrbar stund inför Jesus. Och är det en förlöse tungotal? Han får så tung och tal just nu. Jesus. Halleluja. Tack Jesus. Helige Ande, kom. Kom Helige Ande. Halleluja Fader. Med förfrälsning för Stefan. I Jesu namn just nu. Kom till bönen på sms här. Vi ber för Stefan i Jesu namn. Halleluja, Fader. Jesus.
i hans församling som behöver förben för en valberedning, som hittar en revisor till församlingen. Men Herre, du förser dem med allt vad de behöver i Jesu namn. Jesus, det är en som ber om en livskamrat och du kommer med det. Jag ber här för de som är ensamma att du kommer med livskamrater just nu i Jesu namn. Halleluja, Fader. Tack för det, Herre. Jesus, Jesus. Jesus Kristus. Det är en som har blivit mobbad och flytt sin förra arbetsplats och mår dåligt. Och, det känns som att någon ska ta koll på dig, skriver. Jag bara ber att Herren bryter dig och du ska känna hur Herrens frid är över dig. Han ska leda dig fram och leda dig på rätta vägar. Jag ber om försoning och ber om läkedom. Jag ber att Herren också bryter alla attacker över dig just nu i Jesu namn. Amen. Halleluja. Jesus, Jesus, Jesus. Kina där pappa bara när skyller din energi. Ska komma till på SMS, ska komma till ett bönämne. Vi ber för en familj som har råkat ut för många svåra tråkigheter, tråkiga saker. Och Herren griper in i Jesu namn. Vi ber att du förlöser bara genombrott över den familjen just nu i Jesu. Du vet vilka de är och vad de behöver. Tack Fader. Tack Jesus. Och så är det en man och hans fru som behöver uppenbarelse från den helige ande. Och Herre, du kommer till dem, Herre. Du vet vad de behöver. Jesus, också bara känner du som skrev in det här bönämnet om uppenbarelse för dig och din fru. Läs Bibeln också. Läs Bibeln. Jag känner ett ord att Gud har ett löften för er i skriften. Och ni behöver läsa i skriften för att också förstå hur Gud talar. Det är ett ord till specifikt er som jag... Ni får pröva det såklart, vi kanske läser Bibeln jättemycket. Men jag bara känner hur Gud lyfter upp Bibeln för er. Och det är också problem med artros där. Så jag ber att Herren bryter artros i Jesu namn. Halleluja. Tack Fader. Jag har bara sett mycket artros bli helat. Så därför bara ber vi att Gud helar artros just nu. Genomgripande helanden. I Jesu namn. Halleluja Fader. Just nu pappa. Just nu. Tack Jesus. Halleluja. Kom Fader. I Jesu namn. En man som kom till på sjukhus med hjärtproblem behöver förmodligen pacemaker. Vi bara ber om helande i Jesu namn. Den här killen är muslim och hela hans familj behöver bli frälst. Så vi bara ber att de ska bli frälsta i Jesu namn. Så den här muslimska mannen med hjärtproblem, tack att du helar hans hjärta och du frälser hela hans familj. I Jesu namn just nu. Tack Fader. Riki Binanasha, det är en mamma som... Har en dotter som inte varit i kontakt med mamman på 19 år. Men jag ber att Gud griper in i Jesu namn just nu. Herren, du gör det. Du gör det. I Jesu namn. I Jesu namn. En son som är arbetslös. Ber om intervjun som är imorgon. Tack för arbete. I Jesu namn. Tack Fader. Och en förnyelse i helig ande. Du kommer med kraft. Jesus Kristus. En familj som är blivit frälst. Vi ber om mer av frälsning i familjer i Jesu Kristi namn. Tala ut det just nu. Var med och be med mig för familj som ska bli frälsta i Jesu namn. Det här året, Fader. Det är så många som skickar in att be för min familj. Vi ber här att du kommer med frälsning för familjer. I Jesu namn. Andreas har fått MS. Vi bryter det i Jesu namn. Bryter det i Jesu namn. Helige ande kom. Helige ande kom. Tack Fader. Tack Jesus. Halleluja Fader. Jesus Kristus. Kinara pa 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 banashi. Jesus, Jesus, Jesus. Halleluja Fader. En som är svårt att skala efter en bilolycka. Jag bara ber att Herren bryter den smärtan och helar i Jesu namn. Tack Fader. Tack Jesus. En broder som är 55 år har fått cancer. Jag bara bryter det i Jesu namn. Vi avskyr cancer. Cancer ska gå i Jesu namn just nu. Helige ande kom. Helige ande kom. Helige ande kom. Jesus. Sinara pappa pananashi. Jesus.
Och herre, vi har bara nämnt vissa böner nu, men du tar det här, det som vi har bara nämnt i korthet, men du sänder läkedom, far. Du sänder helande, du sänder genombrott och försoning och ekonomi för de som behöver det, far. Du kommer med kraft. Vi tackar dig i Jesu namn, fader. Tack för tungotal som har blivit förlöst ikväll. Vi tror dig om det. I Jesu namn. Halleluja, fader. I Jesu namn, amen. Amen, amen, amen. Tack Jesus. Och om du får tungotal eller om du fortfarande ber om det, så släpp inte det. Vi ska sluta den här kvällen nu, men fortsätt att vara i Guds närvaro. Fortsätt att be efter tungotal och tala ut det. Och bara använd tungan. Gud kommer förlösa det. Vi tror det, Gud om det. Men gå i tro också. Hör, ni ska sluta nu. Tack att du varit med ikväll. Hoppas du är välsignad. Imorgon är ni från Göteborg. Jag vill bara säga god natt till dig. Jesus älskar dig. Vi älskar dig. Gud välsigne dig. Hej då.